Sändningarna från Svenska Cupen sponsras av Houseguard, brandsäkerhetsprodukter för hem och företag. Falk vägassistansförsäkring. Och Woody Bygghandel. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Nationalarenan. Det är fullsatt, det är cupfest här mellan AIK och Hammarby. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Nationalarenan. Det är alltså match, gruppspels tredje omgången mellan AIK och Hammarby. Förutsättningen är följande. Hammarby måste vinna för att ta sig vidare. Kryss räcker för AIK på denna arena där taket är öppet och planen är nylagd och ser väldigt, väldigt bra ut. Så att Daniel, dina tankar inför den här matchen? Tankarna är att AIK är favorit och det vi fick se av Hammarby senast i matchen mot Landskrona var allt annat än bra. Man var inte kompakta som lag, man spretade väldigt mycket medan AIK har sett väldigt bra ut faktiskt hela försäsongen och uppträder verkligen som ett lag, så att definitivt fördel AIK, men Hammarby kan också gå in i matchen med en rätt så avslappnad, för att det mesta av pressen ligger på AIK faktiskt. Nästan all press får man väl säga. Absolut. Vi återkommer lite mer speldetaljer längre fram. Vi ska också uppmärksamma er på att klockan 16.00 idag så spelar MFF sin sista match, gruppspelsmatch här i cupen som ni ser på Play. Och det är en hel rad andra matcher under dagen. Men vi fokuserar alltså på AIK mot Hammarby här. Och sen lite senare på Malmö FF mot J Södra på Play. Missa inte det. De här båda lagen är inne i någonting som vi kallar för grupp 3. Och AIK toppar den efter två stycken segrar och har plus 7 målskillnad. Hammarby på en andra plats, så att det står ju helt och hållet mellan de här två lagen. Och så här har målen gått till fram tills den här matchen. Och det har legat i luften under de senaste minuterna. Och det är återigen en fast situation som blir farlig för AIK. Återigen en bra hörna. Vilket vapen de har där i Johan Blomberg. 1-0. Får 4-5 Landskrona spelare mot sig. Till slut kan man inte stå emot. Och det är mål. Och är det inte Noah Sonko Sundberg som gör det? Blomberg till Goitom som inte är offside och utökat till 3-0. Det där är ett mönsteranfall. Oerhört vackert. Ja, det är så klokt spelat Bangura. Han behöver göra mål. Det är ett viktigt läge för honom. Det är så viktigt att han får en bra start. Och titta vad som händer då. Mohamed Bangura gör 4-0. Vi får se många mål idag också här på Nationalarenan när AIK tar sig an Hammarby. Och det är två lag som kommer in i den här matchen som Daniel var inne på med lite skiftande form. Du var lite orolig för Hammarby när du såg dem i matchen mot Landskrona. Medan AIK har sett väldigt bra ut i sitt nya 4-3-3-spel. Vad kan du mer utveckla kring taktiken och vad du tror kommer hända idag på planen? Jag tror att vi kommer få se ett AIK som styr mest av spelet. Man har en bollskicklig Ofori som kommer säkert kontrollera tempot på matchen, och sen har man också en kille som jag vill varna lite för, det är Brustad som jag kan väldigt väl från Norge, som har enorm speed. Jag tror man kommer försöka hitta in bakom Hammarbys backlinje med både Bowie
och Brustad. Och Blomberg och Goitom kommer att agera i det här mellanrummet. Där en av dem kanske sticker också. Så det blir väldigt mycket för Hammarby att försvara. Men jag tror att vi kommer att få se ett Hammarby som försöker hitta tillbaks till den balansen. Till att vara gott organiserade. Och att man kommer kanske komma hem lite. Även om det är Hammarby som måste vinna. Så tror jag att man kommer att försöka jobba sig in i matchen stegvis. Och börja sätta defensiven till en början. Och offensivt för båda lagen så kommer mycket handla om Henok Goitom och Kenny Bakayoko. Hur kul ska det här bli? Jättemycket faktiskt. Är det någonting du har längtat efter? Ja, sen dag ett av den här svenska cupen faktiskt. Vad har ni pratat om inför den här matchen? Vad har ni tryckt på är extra viktigt? Att gå ut där och äga den här matchen. Vi spelar på hemmaplan, fullt hus, så att äga matchen på en gång från minut 1 till 90. Vi ska visa att vem som är storebror i den här stan. När jag kommenterade er mot Landskrona så såg jag ett AIK som kändes bättre jämfört med tidigare säsonger i motsvarande läge. Håller du med om det? Definitivt. Vi har ett nytt spelsystem, vilket kanske har täppat till där bak. Och det var väldigt viktigt att mot Landskrona och mot Kristianstad att vinna de matcherna och inte tänka så mycket på den här matchen. För att ofta så, speciellt när man vet att det finns ett derby i sista matchen, så koncentrerar sig så mycket på det och vet inte vad man ska göra sen. Eller mot Kristianstad och mot Landskrona. Så att mycket fokus på de matcherna. Det är också svårt, det är division 1 lag. Det kan finnas en underskattning och så vidare. Men vi visar att efter de två matcherna, sen efter kan vi koncentrera på Hammarby och nu är vi här. Några minuter kvar till avspark. Hur kul ska det här bli? Det ska bli jättekul faktiskt. Man får vända på det hela. Även om det kommer vara lite kanske spännervöst och så. Men då får man se det hela det positivt tycker jag mer. Att det är ett avgörande läge för oss. Vi har ingenting att förlora. Utan vi ska bara gå ut och spela vårt spel och tro på det vi gör. Så hoppas vi att det kommer bli en trevlig dag för oss och Hammarby-supporterna. Vad har ni tryckt på inför den här matchen? Vad blir extra viktigt för er i spelet? Vi vet ju att AIK är väl ett starkt lag. Det är tuff motstånd självklart. Men det är att hålla ihop laget och göra det så svårt som möjligt för AIK. Inte känna att de har så mycket tid på sig att kunna göra. För de har väl några skickliga bra spelare. Då gäller det att vi har koll på dem. Och sen kan vi säkert kontra på dem och ställa till problem för dem. Slutligen, frispark 2 meter utanför straffområdet. Vad tänker du? Mål. Han gjorde 17 mål i Superettan förra året. En hel del av dem kom på frispark. Den högerfoten är stundtals magisk. Den är strålande. Det han behöver få igång är fötterna. Jag tycker han är så tung ut mot Landskrona. Han behöver ha de här snabba fötterna för att kunna hota ordentligt på AIK idag. Så att, men givetvis är det jätteviktigt att AIK inte ger bort några straff eller några frisparkar runt straffområdet. Det var några år sedan de här två lagen möttes. Hammarby har varit ur allsvenskan i 5 år. AIK har ju varit kvar under den tiden så de har inte fått anledning att mötas varken i allsvenskan eller i cupen. Men det märks. Det märks på stämningen här inne. Det märks på läktaren. Det är någonting häftigt på gång. Det är en förväntning och det känns som att nu kickar den allsvenska och den svenska fotbollen igång 2015. Ja, verkligen. Det är en helt underbar stämning här och det sjungs lika bra från båda hållen och det är något alldeles speciellt att få uppleva sånt här på live. Och vi är starka internationellt sett med våra fans och det hoppas att det inte blir något stök utan att det bara blir glädje. Nu ska ni få laguppställningar och framförallt ska ni få lyssna på den härliga stämningen här inne på nationalarenan. Underbar stämning är det. Det är en förväntansfull publik. Det här ska bli riktigt, riktigt roligt, Marcus. Ja, jag ser fram emot det jättemycket. Man varit med som spelare i de här matcherna någon gång så får man flashbacks, man får rysningar. För det här är det alla spelare i de här klubbarna längtar efter. Att få gå in den här inmatchen när man kommer in här, den är fantastisk. Lyssna på publiken och njut av de här bilderna.
Vi tar en titt på laguppställningarna och börjar med hemmalaget AIKs 11 som kommer här. Ställer upp med följande manskap: Karlgren, Väisänen, Karlsson, Johansson, Brustad, norrmannen. Blomberg, håller ögonen på honom. Goitom som är i bra form, Bowie, Höjtsson, Ofori och Etuho. Blomberg blir intressant att följa. Han har fått mycket beröm i början av säsongen och med all rätt. Hans högerfot är väldigt viktig för AIK. Fasta situationer ihop med Bowie. Också hur han och Goitom kommer fungera tillsammans i Rondon. Spelarna är på väg in. AIK-publiken sjunger, Hammarby-publiken lika så. När vi går till Hammarbys laguppställning som kommer här. Hopp, Sävarsson, Gullborg, Kristensen, Israelsson, Persson, Batan, Bakir Sioglu, Hallenius, Solli, Sätra och Söderqvist. Absoluta nyckelfiguren i det här, Linus Hallenius. Kul att se honom efter en vinterträning. Hur kommer han hantera och hålla i bollen för Hammarby? Hur han kommer behöva vara stark där mot Per Karlsson-Basinen för att Hammarby ska få lägga anfallen. Här pratar vi bengaler. Oj, så många bengaler ifrån båda håll. Publiken buar på sina håll, för det kan bli så att matchen blir uppskjuten någon eller några minuter på grund av de här bengalerna. Men det är ett mycket intressant AIK som kommer till start här, som har imponerat på försäsongen under de här matcherna i Svenska Cupen och också innan dem. Och Hammarby som alltså är tillbaka i Allsvenskan. Välkommen säger vi till Hammarby när det handlar om den saken. Ett Hammarby som har ett rätt så rutinerat lag. Ja, tittar man på Hammarby, det är absolut ingen vanlig nykomling som kommer ut. De har förberett sig under ganska lång period, det är det de har pratat om. När man går igenom deras laguppställning och tittar på den så är det mycket erfarenhet. Jag tror det är närmare 100 landskamper i det här laget. Okej, inte alla för stora nationer, men för Island och för Norge och så vidare. Så de har byggt ett lag som är intressant och har högre kvalitet och mer erfarenhet än många andra lag i Allsvenskan. Huvuddomare i den här matchen är Mikael Lergeus ifrån Skövde. Assisterande domare är Daniel Gustafsson från Mantorp, Östergötland. Och Per Brogevik från Närke, Örebro. Johan Hamlin från Bro utanför Stockholm är fjärde domare. Ja, hur tänker du kring Hammarby? Är du något orolig för tempot där, om det blir så att AIK drar upp just tempot? Ja, jag tror att Hammarby, som var inne på, Linus Hallenius och Söderqvist blir nycklar och behålla bollen och starka i uppspelsfasen för Hammarby. För AIK kommer vilja ha mer boll. Så det ska bli jätteintressant. Det finns mycket passion, mycket känslor här inne i båda lagen naturligtvis. Men hur kan Nanne, som kanske inte riktigt var med Stockholms derby, han har enormt mycket erfarenhet, men han är inte van med de här derbyna. Hur hanterar han spelarna att de faktiskt genomför det taktiska spelet de har bestämt på förväg och inte dras med i passionen? För det är så lätt gjort i de här matcherna. De båda lagkaptenerna som är där, Nisse Johansson och Kennedy Bakircioglu i AIK respektive Hammarby. AIK i de svarta tröjorna mot Hammarby i de vita. Och Lergeus samspråkar nu med fjärde domaren bland annat om huruvida det är så att matchen ska skjutas upp någon eller några minuter. Eftersom det är riktigt dimmigt här inne på nationalarenan. Det är inte så bra sikt inte. Härifrån förvisso ganska bra sikt, men de som sitter uppe på övre etaget ser inte allt för mycket. Mellanetaget avstängt. Ingen publik där eftersom det handlar om ombyggnation där, för er som undrar det. Det slutsålt innebär 41 000 åskådare. Återstår att se hur många som faktiskt är på plats, men det är mycket folk och så trevligt. Svenska Cupen, nu ska det avgöras, AIK eller Hammarby vidare till fortsättningen. Ett lag ska bort. Och ni som har sett våra tidigare sändningar här, det minns på SVT Play, vet om att Johan Blomberg är så sevärd i AIK. Vilken högerfot han har, vilka inlägg han slår. Fredrik Brustad tittar lite extra på honom. Många tomma löpningar, syns inte så mycket men är väldigt betydelsefull. Det är precis den typen av spelare alla lag behöver. En ganska utdöende spelartyp där man kommer med löpningar bakifrån. När man löper för laget och inte alltid vill ha boll. Jag brukar alltid dra fram Fredrik Ljungberg i de situationerna. Var urtypen för den. Tog löpningar för laget. Fick inte alltid bollen men drog isär backlinjen och motståndarlaget. Och i Hammarby är jag speciellt spänd på Linus Hallenius. Han var inte speciellt bra tränad när han kom till Hammarby förra säsongen. Men det är mycket bättre med den saken. Hur bra är han nu?
Det är intressant att se. Han har gjort lite mål här och det är så här att spelare som kommer tillbaka från proffslivet har mycket skador. Så ska man inte bedöma dem efter det när de kommer tillbaka på det sättet, utan de behöver vinterträningen. Han behöver få tillbaka självförtroendet, känslan i spelet. Så det är jätteintressant att se. Det är helt lätt att försöka spela honom för att målformen, eller vad ska man säga, målskyttet har han i sig. Är det så att spelarna går av, då skjuts matchen upp minst 20 minuter. Men det verkar som om spelarna blir kvar på planen, vilket innebär att matchen så småningom kommer att komma igång inom kort då. Någon eller några minuter. Och hur ska man klara av balansspelet centralt på mittfältet i Hammarby med Kennedy Bakircioglu, med Johan Persson och inte minst med Erik Israelsson? Ska de kunna klara av att stå emot mittfältstrion i AIK och också Enoch Goitom som ibland blir mittfältare när han kommer långt ner i banan? Ja, det blir en avgörande faktor i den matchen. Sen ska man inte glömma att Bowie vill komma in i banan i sina löpningar mellan ytterback och mittback. Det gör att Israelsson och Persson, det ställs väldigt höga krav på att de ligger kvar centralt. Inte lockas med utåt sidorna när Goitom droppar ner, men Frelle inte blir för passiva. Så det är enormt vågspel kan man säga för Persson och Israelsson, för de kommer inte få speciellt mycket hjälp av Kennedy i den. Han kommer ligga i sin yta, men han kommer inte jobba ihjäl sig i defensiven. Vi får reda på ifrån vår studioman Andreas att det tar 5 minuter innan matchen kommer igång. Och det är så att vi kan bolla in Daniel Nanskog också om han vill säga något eller några saker här inför matchen. Kan ta det också med avbytarna i AIK. Det är så att Stamatopoulos är avbytare, precis som Pereira Bangura, Nikolic Lundholm som är i bra form, Eliasson Saletros, Nanne Bergstrand ser ni där, tränaren, den gråhårige rackaren där, trevliga, sympatiska tränaren i Hammarby, som har följande spelare på avbytarebänken: Markström, Mihailovic, Besara, rutinerade Pinones Arce, Nordin, Renny och Lars Fure. Daniel, är du med oss i ljudledes också och kan tycka till så här sekunderna före match? Vad gör där inne? Om dina tankar. Jag tror det blir jätteviktigt att man har fått tillbaka Israelsson som var borta mot Landskrona senast. Hans löp, hans tvåvägslöp är oerhört viktiga för Hammarby. Vi hade Nair Basara i den rollen senast mot Landskrona. Han är ju väldigt stark Nair offensivt, men kanske inte har den defensiva ådran som Israelsson. Så jag tror att en kille som Israelsson kommer att tillföra en trygghet i detta Hammarby. Definitivt, Chris. Brusta, Daniel, som du har spelat med i Stabäck, som du har dunderkoll på. Vad säger du om honom? Nej, jag spelar aldrig med honom, men jag har följt honom väldigt mycket när jag jobbade som expert i Norge. Han har en oerhörd speed och det är det man vill i AIK, att man ska utnyttja honom i djupet. Och Hammarby har kanske inte sin styrka i speeden med mittbackarna, och där vill man försöka såra Hammarby med att lägga in bollar bakom mittbackarna, och där kommer Brusta komma in mellan ytterback och mittback. Det ska vi få se väldigt mycket av, tror jag. AIK-spelare som ni ser i bild. Det är så att det finns en rad nyförvärv i AIK. Till exempel Brusta då, som vi har pratat om. Haugsson, en annan, det är islänningen på högerbacksposition. Så man har en helt ny högerflank. Ja, och det ska bli jättespännande att se en Haugsson som kommer in med en bra fot. Kommer fylla på mycket framåt, har mycket erfarenhet och är betrodd av Lasse Lagerbäck också i sitt sätt på isländska landslaget. Det ska bli jätteintressant att följa det. Så har vi inte pratat speciellt mycket om nigerianen Dickson Etoho, som de sa borta i Storbritannien. För han har spelat i en rad klubbar borta i England, i Manchester City, Preston, Norwich, Sunderland, Fulham, Blackburn. Han är kraftfull. Det där är en ledargestalt. Han äger planen när han agerar under en match. Frågan är om han är för tuff för allsvenskan. För det är någonting man frågar sig inom AIKs organisation. Nej, det tror inte jag. Utan det där blir bara ett snack. Han kommer behöva anpassa sig. Det ska bli intressant att han hanterar den här situationen idag med det här trycket. För alla säger att han har laddat för den här matchen. Det här han skulle vara frisk. Det här han ska vara upp och vara igång, om man säger så. Så att han, med den erfarenheten såklart, så kommer han kunna hantera det. Men det kommer vara en fas där han behöver hitta rätt nivå på sitt närkantsspel. Jag ska korrigera det också. Haugsson, Sävarsson, bland ihop dem lite. Sävarsson är den som har varit betrodd av Lagerbäck, som spelar i Hammarby på högerbacken. Två islänningar. Ber om ursäkt för det.
Sävarsson som har gjort 45 landskamper för Island. Högerbacken med tröja nummer 2 i Hammarby, 30 år. Och då ska matchen alldeles strax till att börja. Låt oss då passa på att prata om nummer 34 också i Hammarby. Den före Kalmar FF-spelaren som gjorde 10 mål förra säsongen, Måns Söderqvist. Det är en joker i Hammarby under denna säsong. Ja, jättebra nyförvärv. Jag tror han behövde en nytändning. Han gjorde en fantastisk vår förra året i Kalmar FF. Föll bort lite under hösten, men det var också mycket på grund av att Kalmar FF hade en väldigt tung höst. Så jag tror det är precis vad han behöver. Nanne Bergstrand känner honom utan innan och kan få ut det mesta utav honom. Men en väldigt intressant spelare. Kennedy Bakircioglu som samlar ihop spelarna i sitt lag. Man måste få klartecken ifrån den som är säkerhetsansvarig där nere för att kunna starta matchen. Ja, men det här är en viktig del som Kennedy gör nu. Jag tycker det är smart att han samlar ihop och informerar dem. Samma gång när man hamnar i de här situationerna och drar ut på tiden. Man är förberedd på att det kan hända, men ändå så har man avsparken i kroppen. Det ska ske klockan 13. Man anpassade uppvärmningen efter det, så det är viktigt att samla ihop gruppen emellan och prata igenom, formera så man är beredd när man kommer ut där och avsparken går. Är det så att spelarna lämnar planen nu? Ja du, spelarna lämnar planen, då innebär det att matchen skjuts upp en 15-20 minuter då minst. Om det är så att man lämnar planen, men AIK-spelare stannar kvar och värmer. Det här är intressant. Ska vi lämna ner till David och Daniel som kanske har en fjärdedomare på gång inom kort, eller vi fortsätter här en stund. För det skulle vara intressant att höra vad någon tränare i något av lagen, alternativt fjärdedomaren, har att säga om det som händer nu. Hur långt avbrottet blir här. För det här är ju en situation som är ganska så jobbig för en hel del spelare. För vi ska veta det, att spela ett derby, för du har spelat många derbyn. Det gör att det är många som blir defensiva, passiva i sina ageranden. Och så är det. Man är oerhört laddad när man kommer ut. Uppvärmningen är oftast så spänstig som man känner sig på uppvärmningen inför ett derby. Det känner man aldrig under säsongen. Det bara spritter i kroppen. Det är en hårfin gräns att det kliver över och man drar på sig att man har sin topp för tidigt, om man säger. Och drar på sig lite mjölksyra för tidigt, att man blir lite övertänd i matchen börjar när uppvärmningen blir för lång. Vi får information om att den som är säkerhetsansvarig vill hålla i matchen. Vänta några minuter på att det hela ska komma igång. Medan domaren ville starta, men det är inte han som tar beslutet. Det är avgörande. Därav att publiken buar. Men vi hade räknat med detta, Marcus. Ja, tyvärr är det ju så att jag tror spelarna och ledarna i båda klubben hade räknat med det också. Så det, de har kunnat hantera det. Det är väl på något sätt positivt i det här negativa att man vet nästan att det ska hända i de här derbyna och kan förbereda sig på det. David och Daniel som vi pratat mycket med inför den här matchen, de var här tidigt, de där två rackarna, precis som du och jag, trevligt. De är också förväntansfulla inför den här matchen. Ni får ordet några sekunder eller till och med minuter, varsågoda. Vi står här nere på innerplan och för våran del så är det ganska bra sikt. Det är vad vi förstår, de som sitter högre upp på nationalarenan som har svårt att se spelplanen. Och sen så är det ju så med de här pyrotekniken att det ses väldigt allvarligt från fotbollens håll. Och då väljer de att liksom hålla matchen under en längre tid. Men det vi har sagt är att det är 5-6 minuter kvar innan matchen. Nu kommer Carlos Band här inne också som är assisterande tränare i Hammarby. Och Carlos, när det blir sån här vänta, man har liksom laddat för att gå in och spela match och sen får man liksom ladda om igen. Hur svårt är det för spelarna att hantera den här situationen? Det gäller bara att fokusera. Vi hade lite känning för att det skulle kunna bli så här i och med att det är första derby på väldigt, väldigt länge och sådär. Så spelarna är laddade, vi bara väntar på signal från domar så kan vi köra igång matchen. Och vad är det senaste ni har hört om tidsintervall innan vi går igång? Jag tror det är 5 minuter ungefär, så det är på G. Härligt, då kan vi faktiskt fokusera på det som kommer om 5 minuter, nämligen matchen. Vi har pratat lite grann om att matchen mot Landskrona såg inte jättebra ut för er del. Det var problem med balansen och sådana saker. Hur har ni hanterat den prestationen nu veckans leder upp till den här matchen? Det är som du är inne på. Vi var inte helt nöjda med prestationen och det är ändå
en match av många som faktiskt inte blir rätt. Vi har gjort ganska bra matcher under försäsongen och har med oss det vi gjorde förra året också. Så att det, lagbygget och spelidén är på gång. Och vad är det för taktik ni kommer använda er av idag när ni möter AIK på bortaplan? Nej, du vet själv hur det är derbyn. Det är väldigt mycket känslor och närkamper. Och så gäller det stå upp i det och vinna duellerna, vinna man-man-situationerna. AIK spelar väldigt högt med sina yttrar och vill utmana och där gäller det att få stopp på dem. Ni har gått ett år i Superettan där egentligen ni har varit det stora laget som alla vill möta. Nu går ni in i matchen där ni faktiskt är underdogs. Det var länge sedan. Hur känns den där? Vi har inte tänkt så mycket i de banorna faktiskt, utan vi vet att det skulle kunna bli så här att det är vi AIK som slåss om platsen för att gå till kvartsfinal. Och så vi har sett fram emot den här matchen ganska länge. Härligt. Tusen tack för att du kom förbi. Om du fyller i lite grann vad Carlos pratade om då? Nej, men jag förstår att om man... Det jag känner att Hammarby kan göra i den här situationen är att gå ut avslappnade. Jag tycker man ska trycka på det, för att det är ändå AIK. Det vi snackar ändå en guldfavorit i Allsvenskan. Man kan gå in avslappnat i denna matchen. Tryck väldigt mycket på det. Gå ut och kör bara. Ni har allt att vinna. Kennedy var inne på det i snacket innan. Det tycker jag bara man ska köra på. Och man kommer att bli lyft av de här fansen som är på plats också. Så att med den här energin som inte fanns mot Landskrona. Men det jag var väldigt besviken på senast när man spelade mot Landskrona var just speeden. Att det såg trögt ut. Det skulle jag vilja se från Bajens håll. Att det är den här energin, att det går snabba fötter. Vi får se om det blir det. Ja, det vi vet är att Chris Härenstam och Marcus Andersson kommenterar den här matchen. Som ska till att börja äntligen. AIK alltså i de svarta tröjorna mot Hammarby. För Hammarbys del så är seger ett måste för att kunna gå vidare i Svenska Cupen. För AIKs del räcker ett oavgjort resultat. Då är vi igång. Riktigt bra gjort där utav Blomberg till Brustad, norrmannen. AIK fyller på med mycket folk också, in med den till Bowie som får på ett halvhårt skott mot Johannes Hoff. Eto'o som är riktigt bra i spelet i luftrummet. Kanske är han allsvenskans främsta aktör där. Det är få som kommer att vinna duellen mot honom i luftrummet. Var så säkra på det. Andreas Alm heter chefstränaren i AIK. Högson, Blomberg. Som spelat en rad derbyn, har ju ett förflutet inte minst i Djurgården. Ingen offside-avblåsning där, fastän AIK-spelarna ville ha det till det. Solli rutinerade norrmannen mot Söderqvist. Hallenius får inte tag på bollen, istället Högson till Brustad. Väldigt snabb utan bollen här Brustad, den där är för djup den där bollen. Och Hoppvi också aktiv. Nej, det fanns en yta för Goitom, visar tydligt vad han ville ha. En väldigt bra visa för Goitom, men lite okänslig i foten där Brustad. Brustad som gjorde en landskamp för Norge under 2014, hans enda. Sätra lyfter mot Söderqvist som är en utpräglad djupledslöpare. Stark i den här kampen också mot Väisänen, finländaren som vinner till slut, Nisse Johansson. Erik Johansson, som vi såg där, en spelare som många AIK-supportrar har åsikter kring.
Vi har de mest positiva åsikter kring honom, för det är en mycket trygg och rutinerad ytterback som man i AIK vill ha mer med i offensiven. Men rätt defensivt håller han mycket hög klass. Som ytterback är det väldigt, väldigt skönt att ha en Nils-Erik Johansson utanför sig. Den erfarenhet jag har med ytterbacken är att han är positionssäker. Han är bra uppspelsfot, han är stark i närkantsspel, du vet alltid vad du har. Men det är väldigt skönt för mittbacken att ha en sån, speciellt nu då när AIK har lite yngre spelare. Nu är Per Karlsson tillbaka idag, men när Sundberg och Weisner har spelat så behöver man någon sån att luta sig mot i positionsspelet. Och Fori, Ghananen, bara 19 år, som har varit så bra tidigare under den här säsongen. Det är den som har utvecklats mest i laget tillsammans med Niklas Eliasson, enligt tränaren Andreas Alm. Högson. Djupledsbollen kommer där. Bra löpning och en fin insats där också av Gullborg Kristensen. Dansken. Den viktiga försvarsgiganten. Ja, vi ser tydligt att de vill in bakom Hammarbys backlinje. De visar väldigt tydligt vad det brustar. Förra gången var det Goitom. Det kommer komma mycket löpningar där. AIK vill in bakom backlinjen. Blomberg, Brusta. Väldigt viktigt för båda lagen att inte ådra sig frisparkar. Alltså få frisparkar emot sig strax utanför det egna straffområdet med tanke på de vapen som respektive lag har där. Långt inkast att förvänta ifrån Högson. Mot Etoho naturligtvis. Starkare är Etoho där. Bakiris Joglu. Pertan som han kallas hämtar bollen. Per Karlsson som är tillbaka efter sin skada. Precis som målvakten Patrik Karlgren. Vi ser klart och tydligt. Vi var lite förvarnade innan matchen. Men Hammarby ställer upp en fembackslinje med tre centrala mittbackar kan man säga. Det är Batan och Solli ligger som mittbackar. Det kan ju Bakis Joglu flyttar in väldigt centralt. Så Batan kommer få en stor uppgift i den här matchen där han ska vakta hela sin vänsterflank själv mer eller mindre. Så det blir intressant att se hur han hanterar det om man orkar fylla på i offensiven. Sätra lyfter mot Söderqvist, Högson, Etoho och Brusta. Samma här, tittar man på Israelsson så har han fått lite otacksam uppgift. Han ska hela tiden flytta över, han kommer få ta många löpmeter. För det är också väldigt viktigt att han flyttar över och ger Johan Persson understöd på andra sidan. Bra kontringsläge då för Hammarby, Bakiris Joglu. Stark i den närkampen också Johan Persson, Israelsson. Bakiris Joglu vill ha bollen. Alenius, Persson, Israelsson mot ett väldigt aggressivt AIK som ni kan se. Får inte hålla i bollen under lång tid. Hammarby här. Bollen är inte utanför. Söderqvist. Ja, huvuddomaren har blåst. Huvuddomaren har blåst, men det upptäcker spelarna först nu. Har det inte lätt att göra sig hörd här inne. Israelsson, så ni där. Bra skott, bollvinnare. Bra i luftrummet. Ett förflutet i Kalmar FF. Batan. För brant den där bollen. Positionsspel i det defensiva spelet har man i AIK. Det har utvecklats redan nu under denna säsong. En bra högerfot. Och får i lyftet mot Blomberg. Skarvning där från Hammarby spelare. Högson. Tom centralt. Mahoui som har gått ut på högerkanten. Tar sig förbi Bantan.
Inlägget är bra mot den främre stolpen. Och det är 1-0 inåt Goitom efter den där skarvningen. AIK tar ledningen. För AIK i det läget, när han vinner fast den här bollen, när han i kampen här, vi får inte riktigt se det innan Bowie kommer loss, och vilken högerfot han har Bowie, sen kommer det naturligtvis, men det är för att inlägget är så bra slaget som att Gubbar och Kristensen inte får bort den, och det här har Bowie gjort så många gånger, och vad skönt för Goitom kommer få den här starten på säsongen såklart. Men återigen, vi tog att vinna bollen centralt, där måste Hammarby, det blir oerhört viktigt för att orka stå mot centralt på mitten i andra bollspelet. Gullborg Kristensen förlänger bollen till en fristående inåt Goitom som gör mål igen i Svenska Cupen. Och de bengaliska eldarna är igång igen här. AIK 1, Hammarby 0, Goitom med ännu ett mål alltså i Svenska Cupen. Nils-Erik Johansson. Bowie. Byta finns centralt på Etuho. Börjar man om istället på Väisänen, finländaren som spås en lysande framtid. Men det kanske är den mest ojämna spelaren som AIK har. Djupledsbollen kommer där till en offside-stående Goitom. Ser att backlinjen i Hammarby går ganska sökt upp där. De gör det, och det där är bra gjort av Hammarby, men det är en lurig situation för de är inte riktigt vana att spela tre centrala mittbacker. Normalt sett när du spelar två mittbacker. Så är det lätt att hålla linjen, det är alltid främre mittbacken närmast bollen som bestämmer linjen. Men här får du helt plötsligt tre centrala spelare som ska hålla linjen väldigt tydligt. I det här fallet går det bra. Noterbart är att AIK har haft inledningsvis flera anfall här på Hammarbys vänsterkant. Och det finns ju rutin i massor på Hammarbys högerkant, har vi pratat om tidigare med Sävarsson Solli. Men det är inte riktigt lika rutinerat på vänsterkanten. Ska man bryta matchen nu eftersom det är en massa eldar och rök? Det är det som diskuteras. Viktigt att konstatera i det här läget att det är polisen som gör att man håller i matchen några sekunder nu. Polisen som har det beslutet. Lärjes väntar på klartecken så att Hopp kan få iväg bollen. Och nu kör vi igång igen. Tummen upp ifrån Lärjes. Här Karlsson, Högson. Batan som har utvecklat sin defensiv använder för en gång skulle högerfoten där. Högson, djupledsbollen där mot Berusta. Hopp långt ute. Erik Johansson. Två landskamper gjorde han 2002. Bowie. Och fortsatt väldigt rörlig och aktiv. Långt utanför sitt eget straffområde än en gång. Hopp. 27-årige målvakten i Hammarby som varit länge i klubben. Och
Hammarby pratar man om att han behöver utveckla spelet med fötterna i ordning, annars är det mesta bra med den målvakten. Långt inkast då att förvänta igen ifrån Högson. Söderqvist. AIK fortsätter att vinna närkamper. Ja, det är ett fysiskt AIK. Det sänder signaler när man flyttar över Högson från högerbacken och tar ett inkast från vänsterflanken. Då vill man ha mycket fasta situationer. Det är det man kommer satsa mycket på. Bollet går utom. Blomberg. Mot Brusta. Och en gång bra uppfattat av Hof. Ser vi också prov på hans känslighet med högerfoten där. Johan Blomberg med tröja nummer 8. Ja, men också bra. Titta på Gunnar Kristensen. Det gillar jag, mitt försvarare. Pang in i kroppen på Brustad och tar bort honom, så får en öppen gata och plockar in bollen. Gunnar Kristensen, trean i Hammarby, som är en riktig närkampsspelare. Energisk. Det är den som styr försvaret mest tillsammans med målvakten. Här är han. Svår passning från hans sida. Når ändå fram till Bakir Sioglu. Alenius. Ja, det är skickligt gjort av Linus Alenius. Ja, bra gjort. Få med sig någonting där. Viktigt att Hammarby flyttar upp här. Det är små marginaler när de spelar upp där. Gubba och Kristensen vinner bollen. AIK-bollen i det läget, så är det riktigt, riktigt stor risk för kontring mot sig. Första hörnan i matchen då. Den får Hammarby. Bakir Sioglu. Bra slaget mot den främre stolpen. Den tar i målramen. Är det hans där? Jag tycker att det där är hans. Och det döms straff. Vi har straff för Hammarby. Och det kommer att bli ett gult kort dessutom. Titta på den här situationen igen. I den här dramatiska inledningen på så många sätt. Ja visst. Bahoui. Ja, jättemärklig situation. Bra hörna utav Kennedy att börja med, men det är en sån där som är svårförklarad varför Bahoui. Han slår upp med händerna själv också, han får varningen. Väldigt svårt att svara på vad som rör sig i huvudet på Bahoui när han tar det beslutet och får upp handen. Det är en reflex. Vi ser det då och då på fotbollsplanen, men det är svårförklarat. Straffen för mig är solklar i alla fall. Straffsparksskytt, Kennedy Bakir Sioglu mot Patrik Karlgren. Ska vi få 1-1 här? Ja, det är säker. Vi har 1-1. Vilken inledning. Det är riktigt härligt att få en sån här start på matchen med mål, men också det är rätt person som nynnar. Kenny Bakir Sioglu kommer ner. Han är van sedan Grekland och han har spelat matcher i Spanien där det har varit högt tryck och kan stå emot det trycket. Dels när hörnan är väldigt bra kvalitet. Det ska vara intressant att se hur han skulle hantera den situationen. Jättebra hörna. Sen är det också rätt person att få slå straffen och hantera den situationen framför den stora AIK-klacken. Han väntar ut Karlgren så bra i det där. Titta på honom och sen när det lägger han in den. Det är väldigt enkelt ut, men det är inte så enkelt. Bra gjort, Kennedy. Ofori. Vi ser om Hammarby får lite energi ut och kommer upp lite högre i banan. Jag tycker de blir för passiva, hamnar för långt ner i spelet och bjuder AIK på för mycket yta. Väisänen. Johansson. Brusta går i djupled som vanligt. Tar en tom löpning. Bakom honom finns Högson, men också Batan.
finns det lite yta också då att jobba på för Bakircioglu. Djuplig går Söderqvist och de här lägena ska försöka utnyttjas av Hammarby. Fin brytning där också ifrån Väisänen. Det är till och med dömt frispark där. Och det är starka protester ifrån AIK-håll som anser att det där är bara ett inkast. Men det är dömt frispark för Hammarby. Återigen ett bra läge nu för Bayern. För nu har man Bakircioglu igen vid en fast situation. Ja, det vet Väisänen också. Det är därför protesterna kommer. Det är en tveksam situation. Men de vet också, de har pratat om det här. Dra inte på er frisparkar i de här situationerna, de här lägena. För då är det farligt. Och det här gäller båda lagen. Var inne på det tidigare, så mycket kvalitet som finns i de här fasta situationerna, för att när båda de här lagen är få lag i allsvenskan som kan mäta sig med. Sämre frispark denna gång. Gullborg Kristensen. Nigeria, Eriksson mot Brustad mot den snabbe Batan och Fjell. Det är ett intressant spel för Hammarby. De är väldigt kompakta, de står jättehögt med sin backlinje trots att inte ha press på bollar. I det här läget kommer AIK kunna rättvända, de står ändå kvar rätt högt upp. Så det är ett spel nu om ytor i man ska säga, framför backlinjen i Hammarby men också bakom. Så det är en intressant situation. Smart spelat där utav Brustad. Eriksson. Fint inlägg! Returen går ut där också till Johan Persson. Nicken kommer från Goitom. Och välplacerad i målet hopp. Vaket av Söderqvist. Johan Persson. Israelsson yta finns på högerkanten. Där ja. Jan Gunnar Solli. Den erfarne norrmannen slår in den där bollen. Kenner är inte nöjd med den här passningen från Solli. Det var ett bra läge. Och offside igen på Goitom. Och nu ber han också om ursäkt, Solli. AIKs chans igen. Där Brustad släpper bollen så föredömligt. Högson och så Goitom och hopp. Ja, Goitom rör sig väldigt, väldigt bra innanför straffområdet. Men blir också Batan är själv här ute. Och de lockar med Batan in lite grann med löpning. Och Högson flyter upp för utanför. Oj, vad han satsar där, Söderqvist. Brustad mot Goitom. Sämre passning och det kan bli ett bra kontringsläge då för Hammarby. Flera spelare som inte har hunnit hem som är med i offensiven nu. Bakircioglu. Det där uppskattas av publiken, Hammarby-klacken. Och det är nästa varning som vi ser i matchen. Alltså härligt att se, så viktigt för medspelarna att visa det här Kennedy gör. Han håller i bollen. Som gör att vi får vila lite, men visar också att det här är inte så allvarligt. Gå ut och njut, våga spela, våga göra det ni är bra på. Det är ledarskap, det är bra. Det är också ett sätt att leda laget. Johan Blomberg och drar sig matchens andra gula kort. Batan. Alenius. Som har utvecklat sitt kombinationsspel. Det kan bli bättre där, Söderqvist. Jan Gunnar Solli, bättre inlägg denna gång, mycket bättre. Brustad, med rätt så högt tempo. Ja, det är härlig intensitet tycker jag, så får man måla på det, så det är en bra stopp den här matchen. Batan. Goitom. Mot den aggressive Johan Persson. Och Hammarby får med sig frisparken. Oj, vilket liv det är inne nu. Det är helt riktigt. Goitom följer Johan Persson efter den där första brytningen är helt okej. Så det är ett rätt beslut av Leos. Johan Persson, pådrivaren, bollvinnaren centralt på mittfältet. Spelar oftast enkelt. Har mycket rutin. Spelar till Mjällby, Landskrona, Esbjerg, Danmark och Öster. En gång i tiden också IFK Hässleholm. Fin fotbollsstad det.
Plantan. Straffsituationen här. Oj, oj, oj. Det kan inte bli mer tydlig. Det är hjärnsläpp helt enkelt. Ja, det är det. Det är en liten kontakt. Men det naturligtvis, det finns ingen anledning att ha handen där uppe oavsett. Och Fori. Blomberg mot Goitom. Fin, väl avvägd passning. Så får han den för långt ifrån kroppen därefter, Goitom. Hopp mot Solli. Som har en stor arbetskapacitet och sprider glädje i gruppen. Frågetecken för hans passningsspel enligt tränaren Bergstrand. 39 landskamper har han gjort. Offside där på Söderqvist. Väisänen. Johansson. Goitom. Starka ner där. Blomberg som har ett bra skott. Uppoffrande av Gullborg Kristensen. Brusta. Och Persson igen. Som har ett tom mot sig. Som han satsade där vid grealen. Där tappar han faktiskt positionen också i Toho. Då kommer Israelsson. Tufft spelat av Hugson. Solli. Bakiris Joglu. Och Hammarby har definitivt flyttat upp spelet. Spelar något smartare nu också. Israelsson. Mot Hallenius. Bra uppfattat av Väisänen. Johansson letar efter spelalternativ. Och Sävarsson, islänningen. Tydligt exempel ändå att man passionen tar över. Han är tog blir för aggressiv, kliver fram. Högson kliver över alldeles för långt till sin position. Öppnar upp hela sin flank om Hammarby hade sett den. Så var Per Karlsson alldeles för långt in i banan. Och det fanns en jätteyta på Högson. På Högsons högerkant. Det var med för mycket passion, för mycket känslor och för lite taktiskt tänkande i den situationen från AIK. Vi sa ju det för några minuter sedan. Positionsspelet, frågetecken. Det här är någonting som AIK kommer att få träna mycket på under säsongen, att möta lag som backar hem lite mer. Även om backlinjen då går upp lite högre än förväntat i Hammarby. Så man måste utveckla det här spelet med mycket bollinnehav, med många tomma löpningar, med kreativitet. Exakt, det gäller att få mycket motrörelser högt upp i banan, för de kommer att stöta på, precis som du säger. Är man på Friends Arena så kommer de att möta de här motståndarna. Och det handlar mycket om att Goitom går emot och det kommer in löpningar bakom. Motrörelser för att få motståndaren ur position. Nästa varning, Jan-Gunnar Solli. Ja, det finns ju två sätt som domare att bemöta ett derby på. Var med om båda. Det ena är att man går in och ger varningar tidigt i matchen som man har valt gjort här för att stävja det. Andra är att låta spelet gå på högt tempo, mycket närkamper och lita på att man faktiskt kan hantera det längre fram i matchen. Valerius valt en taktik där han går ut och ger varningar tidigt. Nu hyllas Ivan Torine igen utav AIK och publiken. Hallenius, bra bollmottagning. Johan Persson, yta finns på högerkanten. Solli sökte Israelsson. För en gång skulle ett kontringsläge då för AIK och får det till Blomberg som har Bakiris Joglu mot sig. Löser det utmärkt. Så hjälp av Högson, Brusta. Inget understöd än för Batan. Söderqvist mot Toho. Den snabbare utav de båda är Söderqvist. Hallenius är spelbar också, går i djupled.
få som man har med sig på offensiv planhalva. Bakircioglu, smart igen. Han har öppnat matchen lysande. Solli ska han skjuta därifrån. Han gör det på täckande AIK. Det andra bollen till AIK Bahoui. Som kan sätta fart. Blomberg. Också han sätter fart. På andra kanten så frian är Nils-Erik Johansson. Han skulle nog haft bollen. Det är lätt att säga här, men vi ser de här vinklarna och ytorna. Ja, Goitom löper med och så Hammarby försvaret och får med dem. Så där fanns en jätteyta för Nils-Erik Johansson på bortre. Nu var det Kristensen. Högson. Väisenen. Per Karlsson. Högson. Bra igen utav mittbacken där, Gullborg Kristensen. Understödet kommer där från Johan Persson till Bakircioglu. Johan Persson igen. Bakircioglu. Vågat där utav Högson. Batan kan utmana, prova skott istället. Bra träff men inte speciellt välriktat. Stefan Batan. Hammarby har ändå gjort det. De börjar få tråd på det centrala mittfältet med Kennedy, Johan Persson och Grisa som börjar hitta sina positioner. Vilket gör att Batan naturligtvis kommer högre upp i banan som man gör här och får de här lägena. Naturligtvis får jag som tappar den här. Men det jag saknar i Hammarby, det är tanken när man närmar sig offensivt straffområde. Vad ska vi göra därifrån? Det här sista kreativa, där saknar jag fortfarande i Hammarby i den här matchen. Men de börjar ändå stabilisera spelet ut på banan. Tredjedel snart gånget av den här matchen. AIK i den svarta tröjan mot Hammarby, Svenska Cupen. Och det är den sista matchen i gruppspelet. AIK behöver inte vinna den här matchen. Det räcker med oavgjort för avancemang. Hammarby däremot måste vinna för att gå vidare i Svenska Cupen. Sävarsson med den här bollen till Solli. Persson. Solli. Söderqvist. Bra läst av Per Karlsson gånger två. Blomberg, Sätra, norrmannen som är bra i luftrummet och har en bra passningsfot. Högson. Bahoui, fin boll. Och rutinerat där av Solli. Israelsson, Sätra. Ganska så många lyft nu under de senaste minuterna. Vi har en temposänkning i matchen. Det är inte så konstigt. Sätra igen. Bakircioglu. Ofori. Gullborg Kristensen. Hallenius. Persson. Och Israelsson. Solli. Solli har missat mycket passningar här under första halvlek. Kan få mycket boll men har tyvärr haft lite dålig precision. Men vi ser nu börjar... Ja. Nu börjar Hammarby vinna de här viktiga bollarna som dimper ner. Som vi pratade om vid 1-0-målet för AIK. Vi tog och kliver fram och vinner den. Nu vinner Johan Persson och de här ihop med Israelsson. Goitom, skicklig
skottet igen utav Gullborg Kristensen som har spelat upp sig i matchen. Och en tuff satsning därifrån Goitom. Och irriterat bland Hammarby spelare mot Goitom. Se situationen där igen. Och det är nästa varning i den här matchen. En och Goitom. En otäck situation, man ska slå upp spelet och det kommer någon, det ser inte så allvarligt ut. Utan han håller, det är ingen utsträckt, alltså inget utsträckt ben, inga dubbar på det sättet. Men det är Matelarius har lagt ribban i den här matchen på varningsribban om man säger, så var han tvungen att ta den varningen. Fjärde varningen i matchen. Sätra med den där bollen mot Hallenius, Väisänen. Det är intressant när du hyllar Kennedy Bakircioglu. Hans rutin spelar så stor roll i den här matchen. Jag håller med om det. Kennedy Bakircioglu som gjort 15 landskamper för Sverige. Har spelat i en rad namnkunniga klubbar som Iraklis, Twente, Ajax, Racing Santander. Inte Racing Santander som en del säger. Men han betyder så kolossalt mycket. Jag hade lite frågetecken för hans tempo. Men ja, det är ett utropstecken där hittills. Definitivt. Gör han de sakerna han är bäst på, det är att hålla i bollen, vara kreativ med sin högerfot. Då är han en jättetillgång för Hammarby, det syns tydligt. Etoho. Ofori. Sätra. Ofori, bra läst. Spelbar Johan Blomberg. Och han vill ha bollen där. Nils-Erik Johansson. Gullborg Kristensen skarvar. Högson. Återigen ett bra inlägg. Goitom är där. Andra bollen till Blomberg. Och en full satsning också ifrån Israelsson. Brusta! Ja, du har pratat om den några gånger nu i matchen, andra bollen. Ja, den blir oerhört viktig. Här vinner den Erik Israelsson, den där. Man får en liten snedträff på Brusta. Det där är behärskat, det där är ett bra avslut. Han har bra koll på den där, vad han vill göra med den. Synd att han inte får den motpart för stoppen som han tänkte. För AIKs del. För AIKs del. De är väldigt, väldigt starka AIK när de får grepp. De flyttar fram väldigt mycket folk mot Hammarby straffområde vid inläggssituationen. Berg. Bakircioglu vinner den här kampen. Får tillbaka bollen. Tuff närkamp mot Bawi. Spelare som har varning i AIK är Bawi, Blomberg, Goitom. Solli har det i Hammarby. Ja, men det är inte ens, utan det är närkontakt. Han går in ganska tufft, men jag tycker det där är en... Det är helt rätt att blåsa frispark, men ingenting mer. Utanför bild så pratar Nebojša Novaković, assisterande tränaren i AIK, med fjärde domaren Johan Hamlin. Och han är upprörd. Goitom med en sämre bollmottagning i ett annars bra läge. Batan har Brusta i ryggen, måste få understöd och hjälp. Ibland tar han egna stora initiativ i de här lägena som blir mindre bra, Batan, för det egna laget. Men det här löser han utmärkt. Har blivit mer rutinerad nu. Ofori, Etoho, som vi inte sett så mycket av ännu. Ofori. Missförstånd där med Bahoui. Kontringsläget är bra. Söderqvist sätter fart och han har nu Etoho mot sig. Och han satsar våldsamt i den där situationen. Och Hammarby-spelarna är rasande just nu. Och de är som flugor kring domaren som ni kan se där. Ja, det ser inte bra ut för Måns Söderqvist. Oavsett tacklingen så ser det inte bra ut. Han har riktigt ont. Vi ser situationen igen. Ja, det är en våldsam tackling som... Där han faktiskt kopplar undan och frågar om den viker sig foten under Måns Söderqvist där när han får tacklingen från Etoho. Och Nanne, han kastar sin penna i gräset i ilska.
i den här känslofyllda första halvleken. Absolut, absolut. Det har varit en riktigt härlig tillställning. Det ser vi bilden igen på någon annan, att han är riktigt irriterad på det här. Varför det inte beivras mer än vad det gör. Han går in riktigt, riktigt tufft. Och jag tyckte det så värre ut med Spån Söderqvist med hans reaktion, att han låg och skrek, att han är foten av vikens underhåll, men ser ändå helt okej ut. Ja, det finns ingen boll med där, utan det är såklart en kort på den här i toe. Även om han tycker att Spån Söderqvist dyker, så anser jag väl att det är absolut ingen filmning, utan han får en rejäl smäll utan i toe. Men också viktigt att ta den där. Det är absolut inte okej att spela på den nu. Över gränsen, om man säger. På samma gång är det en jättekontring situation för Hammarby. Så som AIK-are, som är i laget, så är det en viktig situation som han väljer att ta den här frisparken i. Det blir ingen varning. Nej, det förvånar med tanke på återigen då vid den nivån som Arius har lagt ribban på från gällande varningar tidigare, så är ju den här solklar. Högsson med bollen för AIK. Goitom får den för långt ifrån sig. Bakiris Joglo mot Etoho. Och Söderqvist är på gång in igen. Landskrona Kristianstad i den här gruppen mållöst efter den första halvleken. Offside. Kristensen och hopp. Man ser ett tydligt mönster i AIK. När Högson har bollen, då är Goitom och Brustad på språng hela tiden. Goitom ligger bakom de närmsta mittbackarna. Kristensen i det här fallet. Och löper, och Brustad kommer bakifrån och försöker löpa förbi Batan. Varenda gång. Sätra. Han springer utan problem mot Söderqvist. Tycks inte vara skadad. Bakiris Joglo till Hallenius som halkade först. Letar efter ett skottläge. Och dribblar och söker Söderqvist. AIK får undan bollen bra också till Brustad där. Så att det kan bli ett kontringsläge. Blomberg finns med. Goitom springer i djupled. Och bra försvarsspel av Hammarby som är samlat och har tre spelare i understödsmomentet där också bakom Batan. Hammarby som spelar väldigt inspirerat nu. Ja, jag tycker Hammarby spelar bra nu. De har fått kontroll på tillställningen. Jättebra försvarsspel som du är inne på med Batan. Många spelar nära. Synd att inte Hallenius står avslutet för Hammarbys läge. Vilken läge. Med hans avslutsfot så ska han ta skottet i den situationen innan. Ja, det kan ju vara det enda läget han får i matchen. Kristensen, Söderqvist. Stark i den här kampen, den rutinerade Nils-Erik Johansson som spelar till Bayern München, Nürnberg, Blackburn, Leicester. Blomberg. Israelsson, den där passningen är viktig att finna för Hammarby mellan mittfält och backlinje. Högson. Ser att Blomberg flyttar upp väldigt tidigt. Bowie flyttar upp väldigt långt upp. De ligger fyra på rad med Brustad, Goitom, Bowie, Blomberg. Vilket gör att de saknar lite djup i spelet. De är ingen som kommer att möta riktigt, och därför blir det inga ytor att gå iväg. Så det blir ganska enkelt för Hammarby att hålla hyfsad koll på anfallarna i AIK. Ja, smart spelat där av Blomberg. Brustad med det där inlägget som slås undan utav Sävarsson. Och Fåri. Ja då, det är ett bra skott! Den tar i ribban och går sen på hopp till hörna. Har ni sett?
Vad händer där? Pang, sa det bara. Och kolla här på studsen ut. Hur nära är den sen att gå in? Harry, ser du den bobblar, den bollen? Den går upp och ner och hoppar egentligen där. Han har egentligen koll på den här. Men han är sen upp med händerna och vilken tur han har att den inte går in den här bollen. Eufori höll på att bli eufori där för AIKs del. Har sin första hörna i matchen. Håll ögonen på nummer 20 nu, Etoho. Skarvningen kommer, nickas undan sen utav Hallenius som jagar på den där bollen också. Bra hörna ut AIK. Väisänen som kommer på första och skarvar den inne över variant. Svårt att försvara sig mot om man får en skarv på första. Fori. Karlsson. Etoho. Titta på Sörpris, han har löpt meter den här första halvleken. Väldigt, väldigt mycket löpningar från honom. Går han igen? Hallenius hjälper till. Ja, och det ger resultat. Hallenius. Och Etoho hjälper till i defensiven. Lite synd, Söderqvist har jättelöpningar som är inne på i pressen. När de väl vinner bollen så orkar den inte följa med Hallenius. Utan Hallenius blir lämnad ensam och så rinner situationen ut i sanden. Fori. Bra löpning av Goitom som inte är offside. Hopp, tappar bollen för en stund. Men får till slut tag på det hela. Solen har tittat fram nu på nationalarenan. När vi kommer att få några minuters tidstillägg här. I den första halvleken. Oh, han missbedömer nog en aning bollbanan där, Goitom. Samma löpning om och om igen. Goitom bakom Sävarsson och Kristensen. Det är den ytan de vill åt. Det måste Hammarby väl läsa nu och falla av lite tidigare. Eller få bättre press på boll och lära. Bra gjort av Hopp dock att vara ute. Ja, nu kommer gula kortet. Ja, han har en rad situationer nu som har gjort att han har... Känna till upp till det där. Fjärde varningen för AIKs del i matchen. Etoho. Fortsätter han så här så är det troligt att han får det röda till slut. För han är så het i varenda närkamp nu. Ja, och han är lite sen in i den här. Med tanke på föregående händelse så var det bara en tidsfråga. När jag skulle ta upp kortet på honom. Det är svårt nu för AIK att hantera med fyra varningar. Första halvlek, man blir omedvetet, så måste man, eller medvetet och omedvetet, men det sitter i bakhuvudet att jag måste lugna ner mig. Jag kan inte gå in lika tufft och man blir inte lika aggressiv, vilket är svår sak att hantera med den här härliga energin som är på, ute på planen. Det är en rejäl fasthållning därifrån Johan Persson på Blomberg, Högson. Per Karlsson. Goitom. Som är bättre tränad i år enligt testerna. Högson. Och Batan. Han fortsätter att övertyga här i den andra delen av den första halvleken, Batan. Ja, när han väl kommer in och får de här en mot en situationen med sin snabbhet så är han bra där. Det är mer när de överbelastar med både Högson och Brustad som man får större problem. Seoglu. Passning. Söderqvist. Dras ner där utav Högson och vi har nästa gula kort. Femte varningen nu för AIK i den första halvleken. Det är så tydligt att det är benet han går på det här och domarna ska beivra spelförstörande moment. Den här pa-
pausen som är några sekunder bort. Den kommer lägligt för AIK. Ja, de behöver diskutera igenom lite grann. Jag tycker de har blivit stationära i andra delen av första halvlek där. Forwards hamnar väldigt högt upp. Det blir stor, ganska stor glapp mellan de Fore och Eto'o. De måste hitta ett bättre kombinationsspel med mer djup i spelet. Hammarby däremot ska fortsätta precis som man gör. Kanske inte löpa ihjäl sig defensivt, utan Måns Söderqvist, Linus och Nelius måste ha kraft kvar att ställa om sen och vara giftiga runt offensivt straffområde. För det är där med lite tunna just nu, Hammarby. Hjulsson. Och Fore. Johansson lyfter mot Blomberg, skarvar mot Brusta. Batan sämre med sin högerfot. Flera AIK-are där som är med och vinner närkampen, men det är det sista som sker också i den första halvleken. AIK tog ledningen genom ett riktigt vackert anfall. Goitom sist på bollen, 1-0 AIK. Bakir Sioglu kvitterade på straffspark och där är vi nu. Ja, Goitom har gjort det riktigt bra. Jag tycker, vi pratar om att han är bra tränad i år. Jag tycker att han har varit en av de bästa spelarna på planen. Han rör sig väldigt bra, visar tydligt i djupled. Han är också gift innanför offensivt straffområde. En av matchens förgrundsfigurer ihop med Kennedy Bakircioglu, tycker jag. Statistiken från den första halvleken talar om att det har varit 8 avslut. Varav 5 har varit på mål. En enda hörna för AIK. Det har faktiskt varit en för Hammarby också. Båda lagen har haft varsin frisparkar. Ja. Hammarby har fått flera frisparkar med sig och så en rad offside-avblåsningar. Bollinnehavet som väntar till fördel för AIK. Och massor av gula kort när vi lämnar till David och Daniel. Varsågoda. Då är vi tillbaka nere på inneplan och Daniel 1-1 efter de första 45. Håller bara kort nu, för sen ska vi ta in Kennedy. Men... Nej, jag tycker att det var att AIK som har styrt spelet. Jag tycker att Hammarby har fått... För korta anfall, man tappar boll för enkelt, det är väl kort nog kanske. Ja, så får du, lova jag, chansen alldeles strax. Bara det. Och snacka med jag är laddad. Kennedy, vi pratade med dig inför matchen och du sa det, en frispark nära straffområdet så är det mål. Straff fungerar väl lika bra, va? Ja, det funkar väl bra det med. Vad säger du om den första halvan utav den här matchen? Ja, det är väl AIK som har mycket boll och vi försvarar oss. Vi spelar 5-3-2. Det är väl det själva taktiken, att vi ska kunna vinna boll och sen så kontra på dem. Och de har fått ett par gula kort som vi kan straffa dem, men vi måste komma snabbare till anfall. Jag tycker att det går lite för långsamt. Du, om vi landar in i straffen då, gick dina tankar när du skulle slå den? Nej, inget speciellt. Det är bara att göra mål. Tänk vad lätt det är med fotboll ibland, känner vi. Nu, ja, det... Känslan vi hade var att ni växte in i den här matchen. Efter en, ja, i samband med målet så hände någonting med laget sen. Ja, jag håller med. Vi kommer igång sen där direkt efter målet och får mer självförtroende. Börjar tro på oss själva lite mer. Börjar ner, vi för passiva och är inte tillräckligt aggressiva. Och AIK får styra för mycket. Men sen tycker jag ändå att vi har kommit in i matchen mer och mer. Du är nöjd där? Absolut. Då är vi nöjd. Tusen tack, Henry. Ja, tack. Tack så mycket. Kommentar på det han snackade om? Ja, nej, men jag skulle gärna vilja säga att de klarar att hålla lite längre med på bollen i Hammarby. Jag tycker man är lite slarviga i uppspelen. Vi har några bilder på... Vi tar sen. Ja, okej, okay, men det jag känner att Linus Hallenius tappar boll. Alltså, annars är det slarviga uppspel från Hammarby. Hammarby-spelarna, så att det måste de upp med så att man får längre. Annars blir det bara våg på våg mot sig hela tiden och då kommer man tröttna. En som inte tröttnar, hoppas jag, det är 45 minuter kvar. Du, Henok Goitom, du sa inför matchen att det här ska ni ta tag i. AIK i storebror, har det blivit så? Det tycker jag definitivt. Det ser man också på deras fembackslinje, de har respekt för oss. Så att, yes, vi är storebror i den här matchen, fortfarande står 1-1. Så det gäller att göra 2-1, annars kan det bli någon överraskning i andra halvlek. Det där målet du fick göra, vad tänker du kring det? Nej, jag bara ser att boll kommer dimpa ner där och sen jag tar en chansning och löper dit. Sen bara lägga in den. Du, när de får ställa upp sig och ha sina fem försvarare och Johan Persson som ligger framför och som någon sköld där. Det är väldigt, väldigt tajt. Hur ska ni göra för att komma igenom Hammarby där? Nej, jag tycker att de är väldigt sårbara bakom sin tremanna backlinje eller tre mittbackar. Jag tycker att om jag bara haft lite...
lite flyt med studsen så hade vi fått 2-1 i slutet. Så att, vi ska bara fortsätta löpa bakom. Men sen så gäller det att ha kortpassförsök på ena sidan och sen spelvänjar hela tiden. Så deras trän man har mittfält får tröttna lite. Du, Henok, vad var det som hände på straffen? Har du surrat någonting med Nabil om det? Varför han åker upp? Han kanske chansade med att det var någon där bakom som skulle nicka in den. Mm. Och det är sådär, ibland chansningar går in, ibland går inte in. Så att det, men det står 1-1, vi är fortfarande vidare så det gäller nu att hålla tight nu och sen göra det här 2-1 målet som kanske dödar matchen. Mm. Tusen tack för det, Henok. Tack. Daniel, den är svår att snacka bort, den där straffen. Ja. Nej, men det måste vara någon form av reflex att den bara flyger upp där. Den är väldigt svår att snacka bort, det är en solklar straff. Just att han gör en nickrörelse också i samband med, så att det inte ska synas. Du, lite sekvenser, lite detaljer från den här första halvleken presenteras utav Daniel, vad säger du? Ja, men här har vi, som jag var inne på i tidigare Hammarby-uppspelen, hur det slarvas och att AIK är aggressiva och vinner boll. Det här blir jobbigt för Hammarby om man hela tiden får jaga, om man inte kan få upp den. Här har vi ett till där man slarvar bort den och AIK är aggressiva. Det här blir jobbigt. Hallenius har en viktig roll att kunna suga in bollen så att Hammarby, resten av Hammarby-laget kan flyttas upp och att man får andas lite i Hammarby. Mm. AIK då? AIK, jag ska tycka att man vill hota väldigt, väldigt mycket i djupled. Men man vill också, vad man behöver göra i andra halvlek, att man behöver få komma åt det här mellanrummet. Vi har några klipp här på när Hauksson har, speciellt har bollen, när han har chans att kunna hitta in i mellanrummet. Mm. Jag börjar väl först med målet i och för sig till AIK där... Där jag kan tycka att Batan kan försvara bättre. Om vi tittar här. Här tittar vi. Här chansar han. Här ska han stå och följa med sin spelare. Och så kommer inlägget och Goitom är på plats där. Men jag gillar absolut inte hur han chansar där, Batan. Han ska följa med och jobba med fötterna. Här har vi de här uppspelen. Hauksson som kan sätta in. Man vill söka bakom. Men ni tittar här. Det är 3 stycken spelare som söker bakom. Jag vill att en av dem droppar ner för att man ska kunna spela in den där och sen bli rättvända och hota backlinjen till Hammarby på det sättet. Så att en av dem, här har vi samma sak, Hauksson har bollen. Här har vi Bowie som ligger i ett jättefint läge. Hitta in till honom och få honom rättvänd. Men istället så söker man hela tiden den här bollen bakom. Man måste variera spelet i AIK bättre och hitta in i mellanrummet på ett bättre sätt i andra halvlek. Vi står precis bredvid AIKs bänk och det är någonting de pratar om hela tiden. Sätt bollen på ytan, sätt bollen på ytan. Ja. Nästan direkt ytterbackarna får den mot Brustad. Sätt den bakom backlinjen. Och det är helt rätt för att det är lite trög backlinje i Hammarby. Men man måste också få motsatt rörelse. Måste också få någon som droppar. Om det är Blomberg eller om det är Goitom. Men någon måste droppa, annars blir det för lättläst. Annars är det bara för backlinjen att falla hela tiden. Och då blir det enkelt. Så att gärna mellanrummet och rättvänd. Då kan det hända grejer för AIK. Hammarby alltså tillbaka i Allsvenskan efter några år nere i Superettan. Vi tänkte ge er resan från SM-guldet 2001 fram tills idag. När Kennedy Bakircioglu slog till mot Örgryte innebar det att Hammarby tog sitt första och hittills enda SM-guld i fotboll 2001. Då trodde många att det var början på en storhetsperiod. Istället blev det tvärtom. Allra värst gick det 2009 när laget nådde botten och slutade sist i Allsvenskan. Det var Trelleborg som beseglade Hammarbys öde när skåningarna vände 1-2 till 4-2 och sköt ned Hammarby i Superettan nästa säsong. Det är fruktansvärt tungt. Alltså. För min egen del så är det tyngsta hittills i min karriär. Så det, nej, det, man är bara helt tom, så jättetungt. Det blev en ny start i Superettan där återtåget till Allsvenskan slutade med en 8:e plats, ekonomiska bekymmer och en tränare som avgick efter att ha hotats till livet. Mikael Borgqvist säger upp sig, inte på grund av Hammarbys sportsliga insats utan efter ett flertal hot från okända personer. Han väljer att avgå på grund av att hans familj och han har tagit det beslutet och det grundar sig på att han har fått en del hot. Om 2010 var katastrofalt resultatmässigt blev säsongen efter ännu värre. Hammarby låg länge på en kvalplats till Division 1 och det var inte förrän i den sista omgången mot Ängelholm som laget klarade sig kvar. Stor hjälte blev Sebastian Bojasén
vars mål i den 95:e minuten såg till att Hammarby säkrade ett nytt kontrakt i Superettan. Året efter gjorde klubben en ny start med amerikanske tränaren Greg Berhalter. I augusti kom dessutom den stora hjälten Kennedy Bakircioglu hem till klubben igen och inledde med 5 mål på sina 6 första matcher i återkomsten. Men Hammarby räckte inte ända fram den här säsongen heller och slutade på en 4:e plats. 2013 fortsatte jakten på ett allsvenskt kontrakt, men klubben slutade 5:a och i slutet av året värvade man tränaren Nanne Bergstrand från Kalmar. När jag slutade i Kalmar så sa jag det är 2 antingen ska jag ta ett jobb som ett lag som har chans att vinna allsvenskan direkt så man kan kvala till Champions League eller 2 ett lag som har en potential att bygga någonting och jag valde del 2 i detta läget. Succén blev omedelbar. Laget höll sig i tabelltoppen från start. Man hade ett publiksnitt på över 20 000 i sina hemmamatcher. Och i den sista omgången var det Kennedy Bakircioglu som såg till att man besegrade Jönköping. Efter 5 år i Superettan vann Hammarby serien. Återkomsten till Allsvenskan var ett faktum. Det kändes bara underbart. Jag ville ha en sån jäkla revansch efter mina jävla pissstraffen jag släger. Jag slår det som han räddar dem. Men fantastiskt när bollen går in i mål. Underbart. Vad är det som gör att ni går upp, tror du? Det är den här lagandan, den här vinnarskarra karaktären av spelarna. Vi har kämpat och slitit lång tid här och det har gett en sån otrolig resultat och det ser vi också nu. Alltså, det är sån otrolig glädje här bland alla killar här i laget. Det känns fantastiskt. Och så där såg det ut alltså i höstas när Hammarby tog steget upp till finrummet till Allsvenskan igen. Och en bidragande orsak till att det har lyckats är du, Mats Ingblad, sportchef. Varför lyckades ni förra året? Ni sa själva att det kanske är lite tidigt att gå upp redan nu. Nej, jag skulle nog vilja säga att framförallt från hösten och framåt så både, fick vi lite frukt av det här jobbet vi la ner under våren också med att försöka ändra vårt sätt att spela. Vi vill ha tempostarkare spel. Vi jobbade väldigt hårt med fysbiten för att spelarna skulle klara av det. Och sen fick vi in... Vi fick in den där framgångskänslan. Vi har några hörnstenar vi jobbar hårt med, bland annat lagandan. Och den är fantastiskt bra i den här, både föreningen och klubben. Så hur jobbar man med laganda? Ja, men dels försöker man få in spelartyper som är olika ledartyper. Vi har ledare på planen, vi har ledare i det taktiska hänseendet. Vi har ledare in i omklädningsrummet. Och, alltså, de informella ledarna är oerhört viktiga. Sen gör vi ju saker ihop vid sidan om och sådana här grejer med. Så att, högt i tak och försöka ha bra stämning alltid när vi är tillsammans. Hur ser relationen mellan dig och Nanne ut? Alltså, du är givetvis sportchef och han är tränare, men hur ser samarbetet ut? Ja, men vi diskuterar väldigt mycket hur vi ska ha det. När det kommer till de taktiska bitarna så är det Nanne som sköter det helt och hållet tillsammans med tränarstaben. Sen när vi diskuterar nyförvärv och spelartrupp och sådana, då diskuterar vi det verkligen igenom. Sen är det jag som sköter förhandlingar och raggar spelare tillsammans med Micke Hjelmberg som är vår scout. Så att, det är ett bra samarbete. Sen har vi andra arbetsuppgifter som vi också jobbar med. Va? Men den här helheten har funkat väldigt bra och samarbetet med för oss. Du är gammal storspelare själv, duktig spelare, gammal tränare. Det kliar inte lite grann i fingrarna att få sätta sig ner och ge lite direktiv. Nej, det gör det inte, men jag tror att Daniel håller med, men det var kul att få med spela. Ja. Även om han är lite halt och lytt så det var kul att få med det. Det är ju en fantastisk inramning och det är sådana här fotbollsfester som man verkligen tycker liksom, det blir minne för livet för alla som är inblandade. Va? Så att, det ska vi komma ihåg att man ska ta vara av stunden också och inte bara se framåt eller titta bakåt som vi har gjort en stund här. Va? Men man ska leva i nuet också, det tror jag är väldigt viktigt. Ja, Daniel följer ju Stockholmsfotbollen noga i och med att vi både bor här och går runt och kollar. Hammarby, Djurgården, AIK är inte föreningar som är kända med tålamod. Medan ni kommer in i en av de här föreningarna och pratar just om tålamod. Hur fungerar den här krocken? Ja, men jag tror samtidigt att historiken gör nog lite där att vi har fått lite extra tålamod. För att de där snabbfixarna har inte funkat riktigt de senaste 5-6 åren för Hammarby. Och då kanske man förstår att det tar lite tid emellanåt att bygga upp både laget och föreningen. Men framtidsutsikten och liksom förhoppningarna i föreningarna är väldigt positiva och det underlättar. Och jag tror att alla som har jobbat i en förening vet att får du lite framgång och lite tillförsikt så är det mycket lättare att jobba och kunna driva sin linje. Så att på den vägen är det ju. Vad säger du om Hammarbys resa?
Nej, men jag tycker den är intressant. Jag tycker det är fint med att man satt in bland annat Israel som jag snackat om tidigare. Det är precis en sån spelare när han kom i Superettan som man behövde. Johan Persson likaså. Så att jag tycker det är kloka värvningar som man har fått in. Spelare som verkligen visste vad som krävdes för att kunna ta steget upp. Så att Jingblad har skött sitt jobb och sen så gäller det ju nu att man fortsätter. För Söderqvist tycker jag är en sån spelare som man vet levererar i Allsvenskan. Så att det känns verkligen som att Hammarby är på rätt väg med värvningarna och allting som man står för. Och sen inte minst den här fina publiken som kan lyfta en. Och det verkar som att snacket är också att man har lite mer tålamod i Hammarby när man pratar runt med fansen också. Så att det känns som att man är på rätt väg, definitivt. Mm. Det här projektet då som ni har initierat, hur långt fram ser du din roll i det hela? Alltså, har ni satt någon tidsgräns? Till pensionen. Det är så. Ja. Jag tänkte att säga något dumt, det är bara ett år bort. Men... Nej, men alltså, vi vet ju om att vi lever i en ganska föränderlig bransch och det kan hända många saker både på det ena och andra hållet. Va? Men vi jobbar ju för framtiden och vi har bra framtidstro i föreningen. Och därför är det, man får ta lite steg i taget och nu bygger vi för att vi ska kunna få ett stabilt lag som hänger med och sen tar vi nästa steg för att nå den här visionen med tempostarkt fotbollsspel och en del tycker det är klyckorna vi snackar där och inte snacka placeringsresultat men vi tror stenhårt på att kan vi jobba med den visionen istället så kommer det lättare att nå framgång också. Där står han, din sidekick, ja. Höll jag på att säga. Ni kan byta plats nu. Tusen tack för att du kom förbi, jättetrevligt. Tjena. Hej Nanne. Hej. Vad har du sagt till dina spelare i paus? Vi får ju en skada här. Jan Solli har fått problem med baklår. Var det på gång tidigt att byta? Vi får gå lite tidigare än planen till plan B. Mm. Tanken var ju att starta med det här 3-5-2-spelet för att låsa då, både kanter och centralt och kunna få lite kontringsytor. Och det har vi ju lyckats med och vi har varit på väg några gånger där de har dratt på sig varningar. Och det är klart det kan få betydelse i andra halvlek här med att de har, jag tror det är 5 varningar de har första halvlek. Nu går vi över till att spela vanligt 4-2-3-1 och men då gäller det att kunna täcka igen de här löpningarna i backlinjen för så vi inte blir för breda där. Men vi släpper in Rennie på högerkanten och får se om vi kan utnyttja hans speed mot Nils-Erik Johansson också där ute. Du, när Måns Söderqvist gick i backen efter en tackling utav Dixon Litou så var det verkligen starka känslor från din sida. Hur ser du på den tacklingen? Ja, jag skulle gärna vilja se en repris, men där jag satt såg det ut som det var en kapning bakifrån och då är det definitivt gult kort och i så fall hade han varit utvisad nu eftersom han har gett till. Ja, så är det. Du, hur är det? Härlig stämning, va? Ja, den är fantastisk, men man är så fokuserad på matchen så man får väl innan matchen och efter matchen får man njuta av det. Men det är bra för svensk fotboll, absolut. Lycka till nu, Nanne. Tack. Tack så mycket. Vi inväntar en AIK-tränare också. Jag tror att han kommer hit, eller blir det Andreas Alm? Vi vet inte. Ja, det är Borsa Novakovic kommer hit. Borsa, vad har ni sagt till varandra i paus? Det var riktigt bra första 15 att öppna matchen på den sätt och spela mycket på yta. Det finns mycket yta oavsett att de spelar i 5 i backlinjen. Men efteråt vi måste hitta något annat också, inte bara på yta bakom. Vi måste etablera spelet mer på deras planhalva. Få lite fri. Vi har inte fått en frispark på deras planhalva. Det blir mycket bollar på yta, det är vi starka. Det är Fredrik, det är Nabbe, det är Henok. Henok fick också bästa möjlighet. Men det blir för mycket också. Man måste också komplettera med något annat. Du, gör ni några förändringar till andra? Nej, faktiskt inte. Vi har bra bänk. Det kommer säkert folk som kan förändra matchbild. Men just nu vi är nöjda efter första halvlek. Det är också många gula kort. 5 gula och, tror jag. Om domare fortsätter så det är inte många som stannar på plan. För fråga en grej, Borsa. Du har varit med länge i Stockholmsfotbollen och i derbymatcher. När man måste vänta innan matchen går igång. Man har laddat och beredd att köra igång och så får man backa tillbaks. Hur jobbigt är det som spelare? Nej, jag tror inte att det påverkar mycket spelare. Alla är sugna att spela. De 5-10 minuter extra. Man njuter att vi hade våra spelare i alla fall på plan. Vi vill inte gå in. Några passningar till och det är inte så mycket som påverkar spelarna. Du, Hammarby kom in i matchen efter de kvitterade. Det blev ett annat Hammarby som kanske stod upp lite mer. Är du förvånad över att de ändå håller uppe spelet så väl? Ja, men att de går med att spela med 5 backlinjer, man får vänta det faktiskt. Det är några lag på slutet som spelar med Daiko. De
lever mycket på sina kontringar, snabbe Måns. Och ja, det är deras sätt. De hanterade bra, som andra halvväg var lite längre, de var starkare faktiskt på mitten. Och de fick halvkontringar och kontringar. Det måste vi också ha mycket bättre koll på. Lycka till andra. Tack så mycket. Okay. Och vi gör så att vi tar oss upp till Chris Härenstam och Marcus Johannesson. Tack för det. Vi kommer att dröja en liten stund innan vi sätter igång den andra halvleken. Det är 1-1 efter den första. Goitom Bakircioglu heter målskyttarna. Och jag fick ett sms härifrån projektledare Max Bursell. Det står där att han i sin tur har fått samtal från polisens presstalesman. Det är, citat, inte polisen som beslutar om uppskjuten och matchstart. Det är helt enkelt arrangören och domaren som gör det. Det har vi fått helt klart med det. Tack så hemskt mycket både polisen och Max för det. Och det kan göra att den andra halvleken dröjer innan vi startar det hela någon eller några minuter med tanke på de bengaler som har varit här på Friends under de senaste minuterna. Rennie kommer in, liberianen. Bra att kasta in för Hammarby. Rationell, löper bra, med boll, utmanar. Oberäknelig. Ja, jag tror Mats Ingblad var inne på det. De behöver göra det här bytet lite tidigare än planerat. Men jag tror, det är synd för Solly, men jag tror att det här är bra för Hammarby. Jag tror att det skapar, de har möjlighet att kliva fram längre fram i banan. De har möjlighet att utmana AIK, för AIK är ändå trots allt, hörde vi Goitom säga, de måste slå vakt om. De behöver en poäng för att gå vidare. Så de kommer att vara lite mer återhållsamma. Så det finns möjligheter för Hammarby att vara lite offensiva om i första halvlek. Är du förvånad över Hammarbys andra del av den första halvleken? Ja, lite grann. Att man fick fast bollen så mycket som man gjorde. Vann så pass mycket andra bollar. Mycket tack vare att AIK blev ganska stereotypa. Det blev lite för långa. De pratade om att inte hitta in i ytan framför Hammarbys backlinje. Det gjorde att de fick vinna mycket bollar. De gjorde det också väldigt bra. Framförallt Johan Persson, Erik Isaksson, Kennedy ihop med Måns Söderqvist. De tajtade ihop det, vann mycket och vågade hålla i bollen framförallt. Men de blir lite för tunna än så länge längst fram. Jag skulle vilja se dem skapa lite mer på egen hand i den offensiva sista tredjedelen. Johan Persson såg ni nyss i bild. Centrala mittfältaren i Hammarby. Bollvinnare är väldigt viktig för Hammarby på mittfältet. Spelar oftast enkelt. En dammsugare precis som Erik Israelsson som är kanske starkare än vad Johan är i luftrummet. En bollvinnare också, Israelsson. Nils-Erik Johansson som samspråkar där med Henok Goitom. Vi är osäkra på om andra halvlek kommer att starta inom några sekunder eller om vi väntar en 5-6 minuter. Andreas Alm. Ja, får vi klartecken för att inleda den andra halvleken och Hammarby måste alltså vinna matchen för att ta sig vidare i Svenska Cupen. Rennie kommer in på högerkanten med tröja nummer 20 när Hammarby går tillbaka till sitt 4-2-3-1-spel. Han hade ju 3-5-2, 5-3-2 stundtals i den första halvleken. På bänken än en gång i AIK, Stamatopoulos, Pereira, Bangura, Nikolic, Lundholm, Eliasson, Saletros. Det är bra bänk det. Hammarby med Markström, Mihailovic, Besara, Pinones, Arce, Nordin, Rennie och Lars Fure där. Rennie alltså har kommit in. Också det är en riktigt intressant bänk med rutinerade Pinones, Arce för att nämna. Ja, jag gillar ju det här när man har mycket kreativa spelare på bänken som kan förändra matchbilder. Och båda de bänkarna, men framförallt AIK kanske har möjlighet att göra saker i andra halvlek. Den finländaren Per Karlsson. Som finns därifrån Sävarsson. Som hämtats ifrån Brand. Offensiv, löpstark, isländsk landslagsspelare med bra inlägg. Idag mer defensiv än vanligt. Johansson. Maui. Mm.
Suhu. Press nu från Hammarby. Kommer också Johan Persson som vinner tillbaka bollen. Rennie. Ja, bra spelat av honom, Johan Persson. Lyfter in en svårt där också mot Hallenius. I ett annars bra läge för Hammarby. Stressar det lite väl mycket där, Persson. Ja, men de visar ganska dåligt också. Söderqvist skulle ha visat upp fötterna mycket tydligare för Johan Persson och visat ett inspel, så hade det varit en situation. Publiksiffran, titta här. 41 063. Jo, jag tackar jag. I Svenska Cupen. Riktigt härligt. Hallenius mot Söderqvist. Understödet kommer därifrån. Rennie. Stark Söderqvist, hålla fast den. Där måste han sticka i djupled, Hallenius. Han måste räkna med den där djupledsbollen ifrån Bakirsi Oglu, som är lurig. Ja, han blir lite otydlig, Linus Hallenius, i första. Jag tycker Söderqvist visar tydligt, tar mycket löpningar. Hallenius är inte riktigt, riktigt så tydlig i sitt spel. Batan. Den missbedömde han totalt, Bakirsi Oglu. Trodde att Högson skulle ta den. Batan alltså i bild, som stod före framspelningen. Sen har ett bra läge för AIK. Det gäller för AIK att hitta honom mer med tanke på hans blick för spelet. Det finns mer att hämta ifrån Johan Blomberg. Ja, jag gillar blicken från Eto'o, att han vill sätta in den på ett tillslag. Han tittar upp tidigt och sätter in den på Blomberg, som borde ha sugit in den där. Jag såg Eto'o bli irriterad på honom att han inte gjorde det. Men det är helt rätt. Sätta in den på ett tillslag, titta upp för det. Bowie. Bakirsi Oglu. Blomberg. Brusta är snabbare där eftersom han har uppe farten i närkampen mot Batan, och det är frispark för AIK. Och nu är det dags för Johan Blombergs högerfot. Hammarby har varit väldigt disciplinerat i matchen när det handlar om att ådra sig frisparkar på egen planhalva. Han har så mycket pratat om Blombergs högerfot. Nu kommer det ett bra läge. Upp då med Nils-Erik Johansson, med Väisänen, naturligtvis med Touhou. Fler bengaler. Tänds där av att Lerius antagligen springer ut. Det kan också vara någonting som man har problem med, att någon eller några föremål har kastats in.
spiken, vädja till publiken att lugna sig, inte kasta in föremål. Man blir ändå, oavsett vad man tycker att domarinsatsen och så vidare, så blir det oerhört mycket beslut utanför själva spelet som måste tas av domaren, som man måste komma ihåg i det här. Väldigt mycket saker som stör honom i hans... Han vill också bara fokusera på spelet, men här måste han ta beslut om man ska spela, om man ska hålla upp, om man ska bryta och hur det ser ut där ute. Väldigt stora krav som ställs på Lareus i en sån här typ av match. Två huvuddomare, frågetecken. Jag är tveksam, jag tror att det blir väldigt svårt att hålla nivå, men ja, det är värt att fundera på. Definitivt. Den diskussionen bör komma upp på tapeten igen. Nu får vi klartecken igen. Slagen. Det är hans det där. Det där är också en hans situation. Intressant. Titta här. Ja, som det. Sagt var. Visst är det Johan Persson som gör egentligen samma sak som Bowie gör. Helt oförklarliga situationer. Men var det bara jag som såg det? Det där måste man ju sett. Det är några delar av AIK-publiken som reagerar. Men få spelare. Ja, jättemärkligt att det inte blir större reaktioner, för mig är det så oklart. Ingen straff. Fortsatt 1-1. Goitom hårt dragen i tröjan, Bahoui bakom honom och Sävarsson undan till AIK-hörna. Ja, det är märkligt alltså. Jag lovar att Johan Perssons puls steg innan man vet att domarna blåser den situationen. Vi ska se en gång till. Där. Johan Blomberg återigen vid den hörna. Den bortre stolpen och den tar i målramen och returen ut till AIK två gånger om. Bahoui har läge, Väisänen har läge och det är Väisänen som har läget i första momentet och Hammarby står emot där igen. Ja, fasta situationer, AIK återigen ett vapen. Ja, de är väldigt väldigt starka. Man ser dem mobilisera kraft. Vilka räddningar. Det blir inspark av det hela. Se vad det är, mycket Hammarbyare som går på den där bollen. Man vill gärna att det ska vara en spelare som går på bollen i den här situationen och de andra täcker upp runt omkring. Här går 3-4 Hammarbyare med full kraft, vilket gör att AIK vinner andra bollen och får både andra och tredje situationen i den och bör nästan sätta dit 2-1 målet. Ja, vilka chanser för AIK här på Friends. Och vad snabb han är med bollen där, Brusta. Ändå vet vi om att Battan är riktigt snabb. Han får in bollen också. Och den tar också på Hammarby-spelare. Och det är en ny hörna för AIK som är så nära 2-1 nu. Ja, framförallt andra räddningen därifrån Hopp är enastående. Ja, och det är en härlig fight här ute mellan Battan och Brusta. Det är två riktigt snabba spelare och jag gillar det här när Brusta tar bollen och bara försöker gå förbi 100%. Ja, det är smart. Läge för Bowie som kommer sent till bollen. Uppoffrande också av Söderqvist. Jättebra läst utav Måns Söderqvist. Per Karlsson lyfter. Han gör det mot Brusta. Närkamp mot Hopf. Nu behöver Hammarby hitta en lugn igen och få behålla bollen lite grann. Vilket man inte gör utan lägger iväg den. Här skulle jag se... Rulla runt den lite grann, sätta upp den så man får behålla bollen, andas lite grann, för nu är de under tung press.
Christensen. Johansson ut mot Bowie. Och Hammarby spelare reser sig upp för att värma upp bland dem Pinones Arce. Pinones Arce, 10 mål förra säsongen gjorde han. Spelat i en rad klubbar, inte minst Brommapojkarna, Venezia och Öster. Bowie som utmanar en mot en situation, är det frispark? Svar nej. Karlsson, vad nära han är att krocka med Väisänen, båda går på den där bollen. Rennie. Tunnel på Blomberg där. Israelsson. Spelbar Söderqvist får också bollen. Många löpmeter har han i matchen mot Söderqvist? Ja, han har väldigt många. Det ska bli intressant att se om han orkar fullfölja den intensiteten som han har under hela matchen. Sätra. Offside på Hallenius. Där har avblåsningen. Men det finns vissa luckor, det syns. Per Karlsson Väisänen har inte spelat så mycket tillsammans på slutet. Det finns vissa ytor där inte passningen kommer tillräckligt bra till Hallenius. Där han visar faktiskt att han vill ha bollen i de här luckorna. Men den avgörande passningen i Hammarby saknas fortfarande. Jag tyckte det var intressant det Mats Ingblad, sportchefen i Hammarby, pratade om i pausen. Ingblad som för övrigt har ett riktigt bra facit i det svenska landslaget en gång i tiden när han var anfallsspelare. Oj, vad bra han var då när det handlade om målproduktion. Jo, han pratade om att det finns många ledare i vårt lag. De har gjort sig av med en hel del energitjuvar. En rad spelare som tar en massa energi och som inte bygger andra. Utan de har en massa spelare som bygger just andra och ger andra energi. Och inte är sådana här skitsnackare. Och Nanne Bergstrand har varit så noggrann med den saken. Och det märks här, tycker jag. Ett Hammarby som kämpar och skapar här en chans för Måns Söderqvist. Ska det bli mål? Gör han mål? Han skjuter utanför! Jätteläge för Hammarby att ta ledningen. Apropå löpmet, vilken yttersida. Kenny Bagges i Uggla, magiska högerfot. Och här vilken snabbhet han löper ifrån Väisänen och Per Karlsson. Framförallt Per Karlsson. Och där vill han ha curlen. Han vill ha den i insidan foten men får den lite för långt ut. Och den vrider sig utanför. Men vilken speed han har när han har den här situationen. Vilken passning ifrån Kennedy Bagges i Uggla. Hammarbys gigant i den här matchen. Men jag håller med om att det är intressant det här med att bygga kring energigivare, karaktärspelare. Ja, absolut. Det är det man behöver. Man behöver en ganska stor grupp sådana som orkar driva på träningar, den dagliga verksamheten. Att de finns där och kommer till träning med den här energin. För det är på något sätt där man bygger det här laget. Jag vet att både Stefan Balt, Anna Israelsson, Johan Persson, det finns ett antal av de här personerna som är väldigt positiva i sin energi. Alla skitsnackare, de kan vi bara plocka bort. Ja, det var så väl. Ja, du. Nils-Erik Johansson med den här bollen mot och får i bra läst av Gullborg Christensen. Bra hemjobb och klack därefter också ifrån och får i Blomberg i den här närkampen mot Israelsson. Öppnande boll mot Rennie. Och mer Hammarby nu. Måns Söderqvist mot Hallenius som är stillastående. Bakiris Oglu. Han lyfter mot Hallenius. Ja, det är bra gjort av Hallenius. Riktigt bra! Och så en boxningsparad därifrån Karlgren. Ja, det är mer Hammarby nu. Ja, det är så små saker som gör att det blir skiftningar i spelet som det blir här. En situation för Hammarby där man skapar en målchans för ingenting. Gäller med Måns Söderqvist, Kennedy. Och nu är plötsligt man en helt annan energi och självförtroende efter den här tunga pressen man hade emot sig. Johan Persson. Ja, det är mål! Det är mål! Det är ett riktigt lurigt skott som ställer Karlgren. Jag tänkte först, vad gör han som skjuter därifrån? Men han gör rätt. Hammarby är just nu vidare i kuppen. Ja, det ser faktiskt inte ens ut som man får en riktigt, riktigt bra träff på den här bollen. Jag tänkte precis samma som dig, Chris. Varför tar han avslutet där när de har skapat trycket? Men han gjorde ju helt rätt.
Ja, vad hände här? Wobblar den? Tar den på någon? Nej. Han är helt enkelt skymd och han är på väg från sitt håll till höger när den går åt vänster. Patrik Karlgren. Den tar lite grann, tror jag, på undersidan av låret på Eto'o. Mellan hans ben som gör det svårt. Och sen står det två spelare till framför där som täcker det. Så gör att Karlgren ser det väldigt sent och förmodligen får en konstig bollbana. För han reagerar jättesent. Men den har en touch på det Eto'o som det ser ut som. Men ja, jag tror att Karlgren skulle ta den där. Jag tycker nog att han skulle ta den. Bangura och Lundholm värmer upp rejält utanför bild nu. Bangura som har blivit bättre och bättre under de senaste veckorna har kommit i kapp med träningen. Är han på väg in? Väisänen till Per Karlsson. Bangura som faktiskt gör sin tredje sejour i AIK. Väisänen utmärkt djupledsboll mot en offside-stående Goitom. Men Chris, det var inte för att glömma bort det där som vi faktiskt inte sett repriser på. Linus Hallenius dragning, tunneln när han skapar den här situationen. Vi saknade honom lite grann i första halvlek, han har försökt, men där visar han klass. Det är alltså situationen innan det här målet. Nej, den går emellan där, han har väldigt svårt att se den och reagerar väldigt sent. Vi ser han gestikulerar, men ändå, den är långt utifrån den här. Aktivitet nu också på AIK-bänken. Det är Borsa Novakovic, Andreas Alm, samspråkar och det kommer att bli förändringar inom kort i AIK. Johan Persson. Öksson. Med tanke på de första 15-20 minuterna. Så jag är överraskad över hur Hammarby har kommit tillbaka. Ja, absolut. AIK hade ju alla möjligheter och borde kanske ha satt dit ett och gjort 2-1 här. Och så kommer en situation med Måns Söderqvist får frilägget, skapar energi och helt plötsligt så sker det här. Och nu är AIK pressade. Åh, vad bra gjort av Bahoui. Vilket anfall. Och så försöker han placera in bollen och vi har hörna för AIK. Ja, men det där har vi sett förut med Bahoui och Goitom. De kan vara så bra nu efter ett antal säsonger. Titta här. När han viker in i banan och det här lilla vägspelet är så härligt. Men titta också det avslutet han försöker ta. Ingen brist, ingenting, utan han försöker curla in den i bortre. Det har vi sett honom göra förut. Står sig resultatet så kommer det bli ett diskussionsämne efter matchen. Handen på Persson. Ja. Örnan där mot Bahoui som går upp. Och Fåri. Johansson och Fåri. Ja, han är skicklig i det momentet. Inåt bakåt. Rennie. Söderqvist. Lyfter mot Kennedy Bakircioglu som är offside. Den där är hårfin faktiskt. Jag följde Kennedys löpning hela vägen. Jag är inte helt övertygad om att det där beslutet är... Armarna är fria, överkroppen är det som gäller där. För mig är det väldigt, väldigt tveksamt fortfarande. Men svårbedömt även när man ser reprisen. Öppnande passning mot Bahoui. Kan utmana, gör så också. Gullborg Kristensen står rätt igen. Och Fåri. Bra läst också av Sätra, men det finns luckor där nu också mot ett väldigt rörligt anfallsspel som AIK har. Det är många spelare som springer mycket när Hammarby har en spelare utanför bild som ligger ner och har rejält ont i det i Hallenius. Det där måste vara någon sträckning eller
bristning kanske. Han tar sig på knät, ja. Vi ser att han kommer lite fel i situationen och kommer ner mot gräsmattan i fart. Ganska otrevlig situation, och kommer rakt ner i hög fart som man gör där. Han tar sig tidigt på knät. Ja, det kan i värsta fall, absolut ingen läkare eller något sånt där, men det kan i värsta fall vara något korsband. Jag har sett mängder av sådana där situationer, inte minst när det handlar om damfotboll. Ja, det, tyvärr så är det ju ofta när knäskadat är. Vi ser det. Där ser vi, han sätter i vänster. Det blir liksom en motrörelse som är väldigt otäckt på där. Men som sagt, det blir bara spekulationer. Han reser sig upp igen, vilket är jätteskönt. Bra. Härligt. Det såg inte alls bra ut, men han reser sig upp för egen maskin. När det är på väg att bli ett byte för Hammarby om en liten stund, som det ser ut. Nahir Besara i så fall som ska komma in. Ja, Hallenius testar. Sam Lundholm och Mohamed Bangoura är på väg in för AIK för övrigt. Så kommer det att byta in två spelare. Ni ser det där. Och Linus Hallenius kommer, får vi höra, att fortsätta. Drygt 20 minuter kvar då. 2-1 för AIK Brusta. Eller förlåt, för Hammarby ska jag säga, när inlägget kommer. Nickas undan utav Gullborg Kristensen. Och Fåri. Får han ett bra skottläge? Ja, hyfsat. Jag tycker att Fåri växer i matchen mer och mer nu. Jag tar väldigt mycket initiativ. Ser bra ut. Bra ut av Kristensen också, komma in och vinna den här nickduellen. Det är viktigt att komma in i banan där. Hallenius är tillbaka i spelet. Han har varit tillräckligt mycket skadad i sin karriär, så det är härligt. Spark. Nu ska vi se om bytena kan genomföras. Brusta ut och ersätts av Sam Lundholm som är i riktigt bra form. Utvecklats mycket under denna säsong. Utmanar, poängspelare, spås en lysande framtid. Ut med Johan Blomberg, också in med Mohamed Bangoura som har vuxit under de senaste veckorna och gjorde alltså mål också i Svenska Cupen mot Landskrona. När Linus Hallenius också byts ut och in kommer då Nahir Besara, sjuan. Härlig teknik, bra spelförståelse, frågetecken för tempo. Bra i slutet av förra säsongen var Besara. Lindar om Hallenius nu också utanför bild. Vi såg det säkerligen för några sekunder sedan. Toho. Stark Goitom. Bowie. Lyfter mot Lundholm. Hopp kommer ut. Greppar relativt säkert. Vi ser att Måns Söderqvist flyttar upp som ensam spets istället för Hallenius, och Besara kommer in som offensiv mittfältare framför Johan Persson i Gisrelsson. Det är väldigt intressant byte i AIK tycker jag. Få in två spelare som är vana att slå sin motståndare, för lite grann det man har... Man saknar det AIK, det man har skapat, och man skapar väldigt mycket på fasta situationer, ett hårt tryck. Man saknar det där spelet framför backlinjen där man skapar lite olika
passningsalternativ, väggspel och så vidare. Vi såg mellan Bowie och Goitom för ett litet tag sedan. Bra väggspel. Mer utav den varan. Genombrott centralt. Bowie. Johansson. Eisenen. Per Karlsson. Nu är AIK in i ett sånt skede som du pratade om i den första halvleken, där mittfältarna ligger så himla högt upp så det finns så lite att slå på i djupled. Ja, det blir väldigt lite löpningar med tredje spelare och så vidare. Det blir ganska lätt att spela backlinjen i och med att du hela tiden kommer aldrig spela med riktigt hög fart, utan de startar ifrån. Du ser dem alltid bara därifrån de startar. Jag vill ha mer löpningar på blind sida, mer tillbakaspel och sen sätta in den bakom backlinjen på tredje spelare. Söderqvist, fin bollmottagning där. Rennie. Ofori. Får bollen för långt ifrån sig. Ännu en frispark för AIK. Bra läst av Persson. Johansson. Johansson. Tämligen stilla stående nu i AIK. Etuhu. Bangura. Högson. Lundholm. Hammarby ligger väldigt bra i positionen just nu. Jag tycker att de blir bättre med det här positionsspelet än i första halvlek. Även om de har jobbigt att börja med andra halvlek, så tycker jag att de hittar mycket bättre roller med Kennedy ut på vänsterkanten. Debatten får lite mer understöd och någon som sätter press på högerbacken i AIK. Ofori. Rätt tänkt. Men han är där igen, Gullborg Christensen. Rennie. Sara. Persson. AIK fick alltså inte det inkastet där av frustrationen som ni kunde se. Batan. Bakircioglu, får han ett skottläge nu? Ja, det får han. Kvarten kvar. Då hörs Hammarby-klacken. Erik Johansson som tappar bollen får börja om när det fanns ett läge när Goitom gick i djupled. Johansson. Men det här blir någonting att bita i för AIK mot ett mycket väl samlat Hammarby-försvar nu. Ja, det blir väldigt, väldigt svårt att komma igenom så som de försöker göra nu med centrala bollar rakt in mot stora, starka Hammarby-försvarare, utan Bangura rör sig i ytor där framför deras backlinje som man borde få mer boll i. Eisenen, Johansson, Ofori.
Svensson. Återigen stillastående i AIKs samfallsspel, och det får inte bli ett sånt läge för AIK där flera spelare förlitar sig på att andra ska göra jobbet, utan det gäller att gå till sig själv nu. Ja, det är så. Och det är så för Goitom har försvunnit i matchbilden, mycket tack vare att Hammarby får pressen mycket högre upp på AIKs ytterbackar som man inte fick i första halvlek. Men man kunde kliva högt upp och droppa in den bakom. Det blir bekvämare för backlinjen att stå här, och Goitom hittar inte riktigt de ytorna som han gjorde i första halvlek där han var väldigt tydlig i sitt spel. Just nu är han ganska frustrerad, hänger lite med huvudet, gestikulerar lite. Jag skulle behöva få med honom att man gurar mycket mer i spelet. Avlöst för offside. Temposänkning just nu i matchen. Jag tänkte precis säga det. Hammarby har verkligen fått det dit de vill nu. Har gått ner i varv och AIK går liksom med på det. Det är båda nu går och tittar på den och väntar på någon slags slutrush här sista 10 minuterna. Men AIK skulle verkligen behöva driva upp det. Bra vad gjort av Bangura just. Eriksson. Lundholm spelbar till höger. Många AIK-are som går in i straffområdet. Undan därifrån Sätra till AIK-hörna. Man inte längre någon Blomberg på planen. Lundholm då ut för att slå hörnan. Fint nummer av Bangura. Ja, det är ett riktigt bra klackläge. Och sen skott ifrån Ofori, nickas undan utav Hammarby. Lundholm igen. Inåt bakåt. Högson lyfter in den till AIK-are. Läge där för Väisänen igen. Bakirs Joglo får inte med sig bollen. Lundholm istället. Ja, fint inlägg. Härlig skarvning. Väisänen får bollen igen. Och vad bra AIK är på att lyfta in bollarna. Ja, här är absolut deras starkaste vapen. Vilka situationer de skapar på de här fasta situationerna. Söderqvist är bra mycket snabbare än vad Väisänen är. Inåt bakåt till Rennie. Det blir istället till Besara. Öppnande boll därefter till Bakir Sioglu. Som försöker göra sin gubbe, Augson. Rennie. Israelsson. Ja, det där är en ful kapning av Ofori. Och det blir ett kanonläge för Kennedy Bakir Sioglu. Ja, det blir det. Hammarby hade en jättemöjlighet att skapa ett superläge för Kennedy tidigare. Vi ser här kommer situationen och inget att säga om. Får det komma alldeles för sent in i viken. Men om någon tar en löpning runt Kennedy när man trampar på bollen där ute, då måste AIK falla av och då hade han fått skottläge. Men nu blir han för ensam mot tre AIK-are. Jag frågar honom inför matchen. Frispark några meter utanför straffområdet. Mål, sa han. Så det här är mitt i banan också. Det är väldigt svårt för Carlgren att veta hur han ska ställa upp muren på ett bra sätt här. Ja, den är bra. Den tar i överliggaren. Han har sån kvalitet i sina frisparkar utanför straffområdet. Hur många ribbträffar har vi nu? 3 eller 4 matcher, va? Det är minst 3 som jag kan komma på, ja. Så här. Det är säkert fler. Skottet som gick på hopp
AIK har haft den här i den andra halvleken. Och så här ändå från Kennedy, det är säkert fler. Och får i skott i första som tar Jannes hopphuvud. Frispark då för Måns Söderqvist som är en spelare som bör, ja, han bör hyllas. Ja, jag tycker han har gjort en väldigt bra match. Både före pausen, han löpte igång väldigt mycket. Andra lite grann har varit ändå bättre. Skapade också friläge redan. Hade ett jätteläge att göra mål. Men han betyder väldigt mycket för ett Hammarby med sin löpvilja. Bangura. Som man jobbar nu. Bangura måste också få hjälp av lagkamrater. Bawi, Israelsson, Toho, Bangura, sen Bakiris Joglo. Och väsen är nu till Högson. Lundahl. Som fortsätter att utmana. Sämre passning den gången. Har lite tur som får den tillbaka. Yta finns för Bawi på vänsterkanten. Vilken boll! Och sen Gullborg Kristensen till inspark Hammarby eftersom bollen går via Bawi. Ja, men jag tycker den långa bollen kommer för tidigt till AIK. Jag tycker det är en bra slagen boll hos Lundahl till Bawi. Men jag tycker att Bangura står bara 10 meter och kan få den här med sig. Titta här, om man istället släpper ut att Bangura är rättvänd i banan framför backlinjen så kan han utmana. Det är en väldigt svår situation för Bawi att ta emot den där. Jag sa att det här korta spelet sätter en spelare rättvänd mot backlinjen. Skickligt av Väisänen. Knappt 6,5 minut kvar av ordinarie matchtid. Eliasson finns som ett alternativ för AIK att plocka in. Det är bra i en mot en situationer. Kan utnyttja sitt ryck, sin snabbhet. Söderqvist till Rennie. Utmärkt boll. Inget understöd här för Johansson. Som är väldigt rutinerad där. Mycket skickligt gjort av Nils-Erik Johansson mot snabbe Rennie. Ja, men han är så skicklig i sitt försvarsspel. Det ligger rätt bra position i kroppen och gör det där väldigt, väldigt bra. Pablo Piñones Arce är på väg in. Johansson igen. Stressade AIK. Svårt att hitta vad de faktiskt ska göra. Börjar rulla i backlinjen. Tveksamheter. Ingen distinkt i sitt spel. För de är osäkra. Var ska vi hitta uppspelen? Vem ska vi hitta? Det ser lite rörigt ut just nu. Ut med Rennie. Som alltså kom in här i början av den andra halvleken. Den är inte så rolig det. Nej, den är tuff att få. Den är tuff. Jag tycker han har gjort det bra. Nanne går direkt fram och förklarar vad han, hur han tänker. Det är ju naturligtvis ett taktiskt byte. Men det är jättejobbigt som spelare att få den där. Han har vuxit ut till en jätte här i den andra halvleken. Gullborg Kristensen som vinner många närkamper. Fåri. Johansson. Bort mot Högson. Snart bara 4 minuter kvar av ordinarie tid. Ja, du ser ju hela AIK har flyttat upp så nu måste de lyfta. Den finns inga alternativ utan den bara hissar långt mot deras stora starka spelare. Etuhu. Fåri. Johansson. Bangura satsar stenhårt där. Hinner Lundholm upp den? Ja, det gör han. Mycket bra gjort. Här då för AIK. Den bollen är inte så dum. Returen går ut till Eto'o som får den alldeles för långt ifrån sig i ett kanonläge. Söderqvist är snabbare än vad Väisänen är. Det har vi sett tidigare i matchen. På andra kanten viftar Besara vill ha den. Väisänen reparerar det hela och vinner tillbaka bollen. Han gör det så bra i första läget mot Söderqvist. Men så medspelare i Hammarby så hade jag velat haft han ner mot hörnflaggan. Där jag lovar att ropa på han där. Men härligt att han vill utmana god mot målet. Det är roligare för oss som publik. Ingen offside på Goitom. Så klackar det till Eto'o. Hopp lämnar retur. Och så en cykelspark bicykleta ifrån Batan.
Lundholm till Baui. Ja, han tar sig förbi. Ja, det är skickligt gjort. Där finns Goitom. Bakom honom kommer Ofori, men Hammarby är först på den genom Persson. Starkt av båda lagen här. AIK att skapa lägen och Hammarby fortsatt väldigt uppoffrande. Titta på den här tekniken, den är underbar. Goitom. Det är en touch på Hammarby-spelare också, så det är så nära att den där går in. Högson. Baui. Goitom inåt bakåt. Där kommer Väisänen. Och Bangura tar den när Väisänen är på väg att skjuta. Fortsatt med bollen Bangura. 88:e minuten nu. Inlägg mot den främre stolpen. Hoff har problem. Baui får läget. Och det är inspark. Så det hade inte kommit någon avblåsning där. Ja. Oj, oj, oj. Hopp. Vilken där chans. Har han tur. Ja, där har han tur. Titta här. Här skapar de tryck. Ja, den där är Man ska inte heller ha någon frispark. Det är påpassligt absolut av Baui. Inte, absolut inte. Utan det är ett jättemisstag och det vet han om också. Ja, han får vara nöjd med den. Väisänen. Tillbaka till Karlgren. Söderqvist jobbar som vanligt förnämligt. Persson. Israelsson. Batan bara iväg med bollen mot en offside-stående Söderqvist. Får AIK något mer bra läge i matchen? Får man kvitteringschansen? Bakircioglu. Oglo. Väisänen. Och det kommer att bli mycket tidstillägg. 5 minuter. Israelsson. Johansson. Karlsson. Lyfter den mot Toho. Nej, det smäller mot huvudet. Det är därför han blåser av det helt riktigt. Det är en kollision som kommer här, vi ser det. En otäck smäll som Erik Isaksson får. Absolut inget oschysst, men det är bra gjort att blåsa av där när det är i huvudet. Ja, verkligen. AIK hamnar i att de lyfter väldigt mycket raka bollar nu. De blir väldigt smala i sin backlinje, så de lyfter raka bollar upp. Jag skulle vilja ha dem lite högre upp i banan. Hammarby gör det bra, kommer upp med ganska mycket press med mycket spelare. Så vill jag ha AIK lite högre upp och slå lite mer diagonala bollar in, så det blir lite lättare att nicka ner den nickskarva om man ser det med AIK-ögon. Det är alltså minst 5 minuter kvar av matchen. Väisänen. Men vi måste också hylla Hammarby. De gör ett jätteuppoffrande jobb och pressar väldigt högt upp. Vågar slå högt upp med sina 3 offensiva spelare. Lundholm. Etoho. Bangura löper in där och hoppar med på den där passningen. Pratar om Etoho som en defensiv spelare för AIK, balansspelare. Man visar också att han har kvaliteter. Om man vill använda dem högre upp i banan så är han en giftig spelare med sin tyngd men också sin löpvilja. Han skapar ett antal bra situationer redan. Sara. Snyggt av Bakircioglu. Ja, läckert därefter också av honom. Besara. Så kanske ute efter en hörna eller en frispark får det sistnämnda. Ja, väldigt skickligt av Kennedy tidigare där. Och naturligtvis helt riktigt i den här situationen. Man har 2-1, man går vidare med resultatet. Det är klart att man måste ta och hålla i bollen för Hammarby. Ja, härlig teknik.
Borg. Vågad boll mot Johansson. Persson tappar bollen i utsatt position. Bowie mot Israelsson som gör ett jättefint defensivt arbete. Bakircioglu. Ja, de kompletterar varandra utmärkt tycker jag, Israelsson och Persson. Ja, jag håller med dig. Jag tycker de gör ett väldigt uppoffrande jobb. Och nu gör han exakt så som du önskade tidigare. Söker sig ner mot hörnflaggan och får hörna Måns Söderqvist. Ja, det är så här. Det är inte alltid det roligaste att se på, men som när man spelar i laget har ledningen så man blir galen på spelare som tar besluten annat än att fördriva tiden i den här situationen. Det bara inser det. Oerhört populär och omtyckt Nanne Bergstrand av Hammarby-supportrarna. Besara. Inkast där för AIK. En och 40 kvar. Karlgren. Eriksson. Lundahl. Ja, han tar sig förbi, det där är skickligt gjort. Etoho. Eriksson. En rejäl satsning och det där är frispark för AIK. Ja, nu får de sin chans AIK. Ja, det får de. En minut kvar. Och nu flyttar man upp i stort sett samtliga spelare. Det är bara Ofori som ligger på halvdistans. Sam Lundholm vid frisparken. Battan får ett gult kort. Sekunder kvar. 1-2 eller 2-2. Lång hög boll mot Bowie. Får på en nick och det kommer en nick från Hammarby-spelare till AIK-hörna. Det här är det absolut sista som sker i matchen. Bangura vid hörnan. Ska Hammarby gå vidare? Eller kommer AIK tillbaka? Det är kalabalik. Hammarby slår undan bollen och det är hörna för AIK igen. Protester därifrån AIK-håll. Är det hans situation igen? Ja, det ser ut som att de ropar på Nils-Erik Johan. Springer fram att det är andra gången det händer nu. Då är väl hans situation igen. Nils-Erik Johansson får ett gult kort. Hörna kommer där. Hårt slagen. Helt felriktad. Helt felriktad. Per Karlsson hinner upp bollen. Det är mer tidstillägg. Vi är uppe på 95-30. Och matchen är över! Hammarby går vidare i Svenska Cupen. AIK är borta. Och det är den här handsituationen det kommer att pratas om. Men vilken seger det här är för Nanne Bergstrands Hammarby. Slår ut AIK på självaste Friends. Ja, ah, det är en fantastisk start på säsongen. Om vi säger kalla den här starten av den här... Och det här är 2015. Här kommer den här situationen, ja. Nej, det är omöjligt att svara på vad som händer där inne. Där ser det absolut inte vara en hands om. Det är den situationen man pratar om. Men den stora situationen är Johan Persson. Men vilken står för Nanne Bergstrand på det här året? Jag tycker att de har tur i början av andra halvlek. AIK ska avgöra den här matchen med de situationerna och de möjligheterna, målchansen man har där. Men sen skapar man en energifylld möjlighet med Måns Söderqvist. Du ser själv där på den reprisen, men det krävdes två repriser för att se att den tar på Israelssons arm. Kommer där borta, men den där är inte så mycket ord om. Det är den första på Johan Persson. Ja, den är såklart. Men om vi ska slutföra resonemanget så handlar det mycket om
att AIK skulle ha gjort 2-1 där. De hade sina chanser, men de skapade på fasta situationer. Inte så mycket genombrott, för de har svårt. De blir stereotypa, de blir statiska. Hammarby äter sig in i andra halvlek, skapar jättechans på Måns Söderqvist. Och sen är det Hammarby som har kontroll på den matchen. Det är bara fasta situationer för AIK, vilket är förvånande. Jag trodde man skulle ha mer genombrottskraft, mer kreativitet i AIK. Men man lyckades inte riktigt bryta upp Hammarby. Så grattis till Hammarby för det här avancemanget. Och vi ska naturligtvis få kommentarer till det här resultatet. Först lite statistik innan det kommer analyser och kommentarer. Ja, rulla ut statistiken om ni har den. När publiken lämnar Friends, Hammarby-supportrarna står kvar. Och de sjunger och de jublar. Ja, vi väntar på statistiken, den kanske inte kommer. Hur som helst, kommentarer och analyser kommer definitivt. 2-1 slutar den här matchen för Hammarby som är vidare i Svenska Cupen. Sändningarna från Svenska Cupen sponsras av Houseguard, brandsäkerhetsprodukter för hem och företag. Falk vägassistansförsäkring. Och Woody Bygghandel. 2-1 alltså till Hammarby som är vidare till kvartsfinal i cupen. Vi säger grattis till Bayern, och just nu så känns som allting Nanne och Jingblad tar i blir succé i Bayern. Ja, men speciellt i andra halvlek så tycker jag att man gör det väldigt bra när man hittar tillbaka till sin 4-2-3-1. Då blir det att man får flyttat upp spelet. Man klarar att hålla på bollen längre än vad man gjorde i första halvlek. Men samtidigt är jag besviken på vad AIK presterar, speciellt i andra halvlek, där de blev, precis som Marcus Johannesson är inne på, de blev statiska i sitt spel. Man använder inte kanterna, man kommer in centralt och så blir man av med den där. Jag skulle gärna vilja se en Bowie som hade frigjort sig mer, sökt mer boll, Brustad, samma sak på andra kanten. Kanterna använder man knappt i AIK, och det såg man tydligt i andra halvlek. Dåligt kanske då ett AIK, men jag vill ändå lyfta Hammarby som gör ändå bra matchen igenom. Och någonstans när man kollar på Kennedy, som var lite ifrågasatt efter förra matchen mot Landskrona, så tung ut. Idag är han ju bästa spelaren på plan. Ja, hans rutin. Alltså det är så oerhört viktigt att man har en sån spelare som honom som sänder ut signal om att det här är inte farligt, som vågar hålla på bollen så att man får flyttat upp resten av laget. Där är Kennedy väldigt magisk, och allting han gör har han en tanke bakom. Så att han sprider en ro och ett lugn i Hammarby. En som är tillbaka i AIK efter en tids skadefrånvaro är Patrik Karlgren. Det blir förlust i den här matchen. Vad säger du om den? Nej, tråkigt att förlora på hemmaplan, ett derby. Första derby på 6 år mot Bayern. Det är värdelöst att förlora. Varför förlorar ni? Jag tycker inte vi kommer upp i den kapacitet vi kan. Och vi måste ge mål för de chanser vi får. Vi ser målet gå in här som Johan Persson gör, ett långskott. Vad kan du berätta om situationen? Jag står mitt bakom vår back och deras forward, och jag ser bollbanan väldigt, väldigt sent, och sen bollarna går som de går, men jag vill ta alla mål. Vi ser målet här en gång till. Sen, jag vet inte om bollen går i ribban eller om du gör en riktigt, riktigt bra räddning. Jag tror Linus Alenius i sekvensen innan. Så dra på ett skott. Kommer du ihåg det? Ja, jag räddar. Ja, du räddar. Ja, du har en bra räddning. Ja, tack. Du, innan vi släpper dig då, att vara tillbaka, hur är formen, hur är känslan? Ja, det är underbart att vara tillbaka på plan, och tråkigt att börja med en förlust, men det är bara gräva ner sig och komma tillbaka. Liksom. Härligt. Lycka till med det, Patrik. Tack så mycket. Sen är jag helt hundra på att jag såg Kennedy här någonstans. Här är han. Ska jag? Ja. Du målar den själv. Det är jag som ska... Du får dominera här lite grann nu, ja. Precis som du gjorde på plan. Vilken match du gör. Vad sa du? Vilken match du gör. Ja, jo, det var bra. Det var bra. Vi kämpade, om man säger så. De hade mycket boll och vi kämpade och slet. Så är ju fotbollen ibland. Ibland får man ett läge, Johan Persson skott som går i mål. Då känns det bra liksom. Då är vi extra liksom. Vi har mer energi sen att kunna stå emot AIK. Sen är det ju självklart säkert spekulationer om att de skulle haft straff i ena där med hans. Som jag vet inte, jag ser inte situationen, men det är många AIK-spelare som
reagera där, men det är inget vi kan göra åt spelet, utan det är domarnas beslut. Vi har den där. Så den är ganska säker, ja. Den ska vara straff, men däremot är det ett snack på slutet också från AIK om en straff, och den kan vi nog inte hålla med om. Nej. Jag tycker den sista är det där när Erik får den här. Ja. Det tycker inte jag att det är straff alls, men den här, nu när vi ser det efterhand så... Han ser den andra också. Ja, nej, men det är som flipper fotboll, och bollen tar ju inte ens på handen vad jag förstår. Nej. Det är ju här på Sätra. Det är inte där matchen avgörs. Nej, exakt. Du, den däremot så avgörs den på det sätt som ni lyckas jobba er in i matchen. De första 15 såg det ut att vara ganska tungt, men efter straffmålet så händer någonting med er. Ja, nej, men det stämmer ju. Vi börjar ju väldigt dåligt. Vi blir för passiva. Vi är inte tillräckligt aggressiva fast vi spelar 5-3-2. Jag tycker att vi borde inte släppa in det här målet. Det var väldigt enkelt tycker jag. Det är ett inlägg som touchar, ställer lite vårt försvar. Men sen efter målet håller jag med om att det är vi som faktiskt försöker mer sen och göra kombinationer, men det går för långsamt tycker jag. Men det känns som att ni blev mycket tryggare, men när ni kommer in i 4-2-3-1, ett vanligt spel, hur känner du där ute i fotbollsplan? Ja, men det är klart att vi har ju spelat det systemet innan, och nu ändrade vi att det skulle vara lite starkare i försvaret plus i mittfältet, så att vi skulle kunna kontra med Linus och Måns med deras snabbhet. Vi fick kanske inte 100% utdelning på det, men sen när vi ändrat till vårt spelsystem där vi är väldigt bekväma och trygga, så känner jag ändå att vi har faktiskt kombinationer, vi kan ju göra mål, och det är nära. Mm. Jag har en frispark som tar i ribban, så att, jag menar, det är lite små marginal där med, så att jag vet inte. Jag ska inte reta dig, men du lovade nästan mål, frispark i det läget. Ja, jag gjorde det är väl som bit, va? Ska jag vara ärlig, så det kändes som att det här är mål. Alltså, det är ganska sjukt att jag säger det nu. Men jag har varit lite självsäker kanske, jag vet inte. Men huvudsaken att vi vinner och vi går vidare, det tycker jag att det är väldigt starkt av oss att göra det. Just AIKs hemmaplan dessutom. Mm. Just det jag tänkte komma till, att bara nykomlingar, ibland så kan man kanske känna, vad står vi sett till allsvenska toppen? Hur viktig var den här prestationen som ni gör idag? Inte bara av segern utan prestationen. Jag tror att den är jätteviktig, för att det ger ju lite grann en bekräftelse till spelarna, till truppen, att vi har ett lag som kan stå emot bra lag, och det vet vi om egentligen, men vi har aldrig kunnat få spela mot något allsvensk lag, och då har det varit mer träningsmatcher i La Manga, mycket försångsträning, tunga ben, så nu fick vi en värdemätare här tycker jag mot AIK. Jag tycker vi står upp bra mot AIK, även om AIK hade bra spel stundtals och är vassa liksom och så här, men tycker vi är starka. Vi visar en otrolig moral och lagande här. Du pratas ganska mycket om er nya fysträning under Claes Helgen, och en del har sagt att det har förlängt din karriär. Ja, jag vet. Han skrattar också. Ja, precis. Ja. Jag vet inte, det får ni bedöma vad ni tycker. Ja. Nej, men det ser ut att känna, när man tittar på dig, som att du känns att vara i bra form. Jo då, jag känner faktiskt att jag klarar 90 minuter så här utan problem. Det känns bra, jag får vara ärlig och säga det. Den träningen har gett mig en otrolig grund att kunna bygga någonting som jag vet att det kommer hjälpa mig framöver. Och kunna bli stark och kunna klara av och göra en 90-minuters match. Det tror jag är jätteviktigt för mig, och det känner jag också en stor skillnad. Du, innan jag släpper dig, känslan nu, Kennedy. Du kom hem för att ta upp Hammarby till högsta serien. Nu är ni där, ni slår ut AIK i kuppen och du är tillbaka. Du har liksom tagit ditt lag tillbaka till finrummet. Kan du bara försöka sätta ord på hur det känns nu? Det känns fantastiskt. Det är det här jag har drömt om. Jag har gjort en del ute i Europa och allt det här. Och så är det alltid skönt. Jag har alltid sagt det. Jag vill hem en vacker dag till Bayern. Och det har varit jobbigt för mig att vara utomlands och se Bayern. För Lida spelar Superettan så många år. Kändes som att nu är det dags att komma hem och se till att det blir ordning och reda. Ja. Och sen är självklart med att vi får Nanne som tränare och hela den grejen är ju... Alltså det blir ju som maxutdelning på allting, och jag är jätteglad och stolt som sagt att jag får vara med på den här resan också. Grattis till en bra insats och grattis till en vidare spel i cupen. Tack så mycket. Tack Kennedy. Ja. Så släpper vi in... vi tar väl in Nanne. Absolut. Uff, hur känns det? Ja, de slutminuterna. Alltså... Ja, det var ju mycket situationer. Om man tittar på vad som hände i matchen så är vi ju rätt så taktiskt bra i första halvlek. Och sen ändrar vi ju i paus, och då står ju matchen och väger 1-1. Så 2-1-målet kan man väl säga avgör den här matchen.
För du får, du kan ligga och bevaka ytor. Sen är de väldigt tunga. De har ju en period där de kommer runt och får slå inlägg. Fasta situationer där vi efter byte har problem och har tappat bort bortre stolpen för att den har inte förstått att han ska vara där. Och det är klart, där ser man hur viktigt det är med att veta vad man ska göra på fasta situationer. Alltså. Men den här gången hade vi ju flytet på vår sida så att det kunde gått hur som helst den här matchen. Känslan som jag hade i alla fall är att ni blir mycket tryggare när ni går över till att gamla 4-2-3-1. Så ni får tryckt upp dem lite högre. Hur så, kände du? Ja, det blev ju... När man möter ett lag som spelar med tre inne mittfältare och en 3-5-2-spel så blir, då ska man ju vända spel. Och, det, efter ett tag i första halvlek så hade ju AIK den tanken. Väl, då fick vi springa väldigt mycket. Då hinner ju inte våra tre inne mittfältare flytta tillräckligt långt. Det gör att man blir bara djupare och djupare. Mm. Och då blir det svårt att spela anfallsspel. Och där är väl tacksamt att vi har Måns Söderqvist idag. Han var ett jättehot i deras. Han hade ju ett övertag mot dem hela tiden med sina löpningar. Så att, men det blev bättre i, alltså ur den perspektivet att vi fick ett lite högre försvarsspel i andra halv. Och där gör ju mittbackarna i andra halv ett jättebra jobb. Mm. Plus Tisi som på ett bra sätt får bort Nahui från hans kvalitet. Och lite grann. Jag satte på mig dumstruten redan innan jag ställde frågan. Hur är det möjligt att ett nyuppflyttat lag kan vara så pass att alltså vinna mot en allsvensk trea? Alltså, det borde inte avstånd vara större mellan de båda lagen. Jag tror att om vi vid den här tidpunkten skulle spela 10 matcher så vinner AIK flest. Vi kan inte segla iväg på något sätt. Men det är klart att du får bär ju med dig den här segern. Och sen bär du med dig erfarenheten av att spela derbymatcher. För det är ju inte så många av våra spelare som har gjort det. Sen är avståndet i toppen enstaka matcherspel. Men vi kommer komma till toppen, men jag tror inte det under 2015. Men vänta och se. Så Hammarby är en väldigt ljus framtid. Om man tar vara på den här situationen som är just nu och framtidstro så kan det bli något bra av det. Om man orkar vara långsiktig och inte gå tillbaka till quick fix igen. För det har de provat så många gånger och det fungerar inte speciellt bra. Du Nanne, vi såg i matchen mot Landskrona och satt oss och tog oss i pannan. Och du slog dig själv i huvudet i slutet på matchen. Och vi kände att nu måste de ju höja sig för annars blir det ingen match på lördag. Hur kan det slå så oerhört mycket i prestation i samma lag mellan två matcher? Jag tror alltså att vi har varit nere efter den... Vad ska jag säga, mycket träningsläget och den tuffare perioden av träning så har vi sett sega ut. Man har sett det på passningsspelet. Det ser, finmotoriken ser inte bra ut alltså. Det ser kantigt ut. Och när du ska föra en match mot Landskrona och utnyttja det underlaget. Vi slog så enormt mycket felpass i den matchen så de kunde få kontra på oss. Så då ser det dåligt ut alltså. Och jag förstår att de som tittar på den matchen inte tror att det här ska gå att göra då. Men samtidigt är det en helt ny situation. Och det som är bra med den här gruppen är att vi har väldigt många lite erfarna spelare som också är bra människor. Och därmed lite ledare i gruppen. Och sådana här matcher så måste det finnas ledare på planen. Jag försökte ju prata med Kennedy på en frispark där 10 meter ifrån, men det var nästan omöjligt för han till lyssna. Du, ni vann mot Assyriska tror jag med 8-0 i någon träningsmatch. 8-1, förlåt. Mm. Och efteråt så satt jag med några som håller på Hammarby, de var lyriska och så har man dig, jag är inte riktigt nöjd. Nu har ni slagit AIK, ni är vidare till kvartsfinal. Var du inte nöjd med idag? Ja, det finns mycket. Jag tänkte väl men de ska få spelarna måste få njuta av den här segern. Men jag tänkte de som sitter hemma behöver inte njuta någon mer. Ja, din analys. Ja, alltså det finns mycket. Vi har alldeles för låg kvalitet för när vi vinner bollen. Det tar för lång tid innan när vi vinner bollen antingen backlinje eller balansspelaren så kan vi frispela. Alltså ytan där bakom motståndarnas balansspelare, den är ju så viktig då. Det är bara att titta på Champions League-fotboll. Alltså den ytan att få in rättvända spelare där, det hade vi mycket fler tillfällen att göra. Och då hade vi kunnat utnyttja Måns ännu bättre än vad vi gjorde i den här matchen. Så där, vi behöver bli bättre. Men en del av det här är att vi är fortfarande lite för tunga tycker jag. Och vi hade ju en stor skillnad på... Och så säger Superettan, förutom de två sista månaderna var vi allsvenska förra året. Men vi är inte den klassen idag som vi var i de sista två månaderna. Så, men vi ska nog kunna bli bättre ändå, det tror jag. Lycka till med det och stort grattis till segern idag, Nanne. Så tar vi in Andreas Alm.
Du får hålla den om du vill, för han får träning. Jag kan hålla den. Ja, det var bra. Ja, inga problem. Förlust mot Hammarby på hemmaplan. Hur låter analysen? Resultatet styr tanken väldigt mycket nu, så att det är en jättestor besvikelse. Är det inte bara resultat som gäller en cup? Om man tänker prestation och inställning? Ja, och... ja, det är väl resultat som gäller i alla tävlingar. Så är det väl, fast speciellt en sån här dag. Vad beror det på att ni förlorar? Ja, vi får en ganska bra start med mål och så vidare. Sen har vi en del chanser som vi bör göra mål på, men gör inte det. Vi hade varit jätteglada om vi hade fått den straff som vi borde haft då, eller ge oss inte dömer straff. Han ser situationen, han tar på Perssons hand och den studsar ut. Vet du varför han inte dömde? Har du pratat med honom? Nej, jag kan inte förstå. Han står i en bra position. Jag tror du ser det där också. Ja, jag har sett den uppifrån och ser var domaren står. Så det får han förklara för er varför han inte dömer straff. Persson är uppe med handen väldigt högt och den tar på handen. Och det är klart att vi får en sån emot oss, men inte en med oss. Det är skillnaden idag. Du, när... Ja, den går här igen för de som sitter hemma. Det är Johan Perssons arm som kommer upp där. Ja. Efter 15 minuter så... visar så får... inga fler gånger, då blir man bara ja, precis. Arg. Kanske inte når hemma som vi ser till. Men grejen är att efter 15 minuter så händer någonting med matchen. De får ju målet. Men sen så känns det som att Hammarby växer in mer i den här matchen. Och ert initiativ avtar lite grann. Håller du med om det? Ja, men lite avtar det. Det är så. Vi är bra första kvarten. Vi har alltid tryck hemma. Däremot så tycker jag att vi är klart bättre under den halvleken. Mm. Så att även om initiativet det största avtar så har vi... Hammarby har ingen målchans i första halvlek förutom straffen. Patrik gör inte en enda räddning. Jag tror vi har 4 klockrena chanser. Bland annat ett dribbskott, en nick från Henok från nära håll. Så att första halvlek är ju klockren till vår fördel. Så att, däremot tycker jag Hammarby är piggare i andra. Då har Hallenius ett skott från lite snäv vinkel i och för sig som Patrik räddar bra. Och Söderqvist har ett jättefint friläge. De två chanserna är ju, gör de ju bättre i andra halvlek än vad de gör i första. Så att ja, det är så det. Vi hade nog behövt den där straffen. Du, vi har sett en ganska intressant resa nu som du och ditt AIK är ute på med mer possessionspel. Ni går över till 4-3-3 och det har sett ganska bra ut nu de två första matcherna i cupen. Vad kan du ta med dig från den här matchen sett utifrån den processen? Just nu är det bara resultatet som styr tanken. Du sa just det, jag vill bara resultat som räknas och nu begär du att jag ska kolla prestation och analysera vad det innebär framöver. Och det känner jag mig inte beredd att göra. Okej. Okay. Härligt. Då hoppas vi att någon annan kan göra det. Det kommer jag göra, absolut. Ja, det kommer hända imorgon. Men nu när vi står här så måste man känna den stora besvikelsen och inte hålla på att skydda sig mot det med massa prestationer. Det är resultat som räknas. Så är det. Grattis, eller inte grattis. Du får ta nya 10 tag sen. Hej då. Andreas Alm alltså. Pigg, trevlig som vanligt. Vi tar oss upp till en annan pigg här, nämligen Chris Härenstam. Som ska ge er höjdpunkter ifrån den här matchen. Det handlar om AIK i de svarta tröjorna mot Hammarby. Det här är bilder ifrån den första halvleken när Nabil Bahoui slår in bollen. Han tar på Gullborg Kristensen som förlänger den till en fristående målskytt igen och Goitom 1-0 AIK. Ja, det är fantastiskt bra inlägget av Bahoui som hamnar där. Och Goitom var väldigt het i straffområdet första halvlek. Så ser vi den här situationen där bollen tar i överliggaren och går ut till Nabil Bahoui som tar den med armen, handen. Och det är naturligtvis straff. Man är säker straffskytt där. Kennedy Bakircioglu 1-1. Kvalitet när han tittar på målvakten. Ska veta att han gör det framför AIK-klacken. Hög press på sig. Men han vet precis var korgen lägger sig och lägger in den. Väldigt, väldigt bra ut. Det var många målchanser i den här händelserika matchen. Och det var så att AIK hade de flesta chanserna. Och kanske borde gjort 2-1 på alla sina möjligheter. Här är en av de här chanserna. Brusta är det som får på en ganska så bra träff. Aj. Så då det här skottet ifrån Ofori. Där bollen går i ribban och sen på hopp. Och ut till AIK-hörna. Märklig situation. Och här blir det alltså ingen hands. När först Persson får bollen på armen. Eller armen söker... bollen och sen går den på och får i arm också. Ingen avblåsning i någon av situationerna. AIK pressade på och hade sina lägen här. Många bollar i ramen idag. Och Bahouis chans där ska han förvalta på ett bättre sätt. Ja, det ska han absolut. Men vi måste också berömma hopp för det här läget som gör det väldigt, väldigt bra. Och det är ribbträff. Vi såg någon sådana med här och så snabbt upp igen och ligger där. Riktigt bra. Men det är klart att Bahoui vill ha bättre resultat utav den. Linus Hallenius var bättre i den andra halvleken.
Och det här är en bra räddning utav Karlgren, modell annorlunda. Ja, det får man ändå säga att han lägger sig ner och inte står upp, men han gör det bra där. Men vilken dragning utav Hallenius i första läget. Kennedy Bakircioglu. Johan Persson med tröja nummer 8 får bollen där. Och jag tänkte här, skjut nu inte. Det där ska ju inget bra läge att skjuta från. Han tänkte annorlunda och han tänkte rätt och fel. Ja, det är en jättemärklig situation. Jag tycker den tar lite på ett ho, men det ska ändå inte påverka så mycket. Och det visste två, står två spelare, Hallenius bland annat. Och Väisänen framför här, så han ser inte bollen så mycket. Men jag tycker ändå att bollbanan är, det tar så lång tid att han borde reagera snabbare. Och i slutskedet av matchen så fanns det lägen gånger flera för AIK att göra mål. Här kommer ett skott ifrån Ofori, uppoffrande igen utav Hammarby. Sam Lundholm sen slår in bollen och så frisparken ifrån Kennedy Bakircioglu. Men närmare än de här chanserna som Hammarby, förlåt AIK, hade i slutskedet kom man inte. Det blev 2-1 för Hammarby. Bangura här. Och så inlägg igen. Och hopp, tappar bollen, Bahoui. Jag är nog lite förvånad över att han överhuvudtaget får en chans. Ja, det är ohopp kommer att... Han kommer kunna leva med den, men i och med att den blir som blir man så hade han haft mardrömmar om den där. Statistiken då ifrån matchen. Finns det någonting här speciellt som vi ska ta och titta på? Bollinnehavet klart till fördel för AIK. Mängder av varningar, framförallt i den första halvleken. Och så då avslut 13-8. Nej, jag känner att det var så matchen såg ut. AIK hade sina möjligheter, de tog inte vara på dem. Det gjorde Hammarby och det är inte svårare än så i fotboll. Det gäller att ta vara på de möjligheter man har och leva på det resultatet. Det fick Hammarby göra. Fick döda ytorna, fick hålla kontroll på matchen. Andra delen av andra halvlek väldigt, väldigt bra. Så nej, det är bara att gratulera Hammarby. Tack för idag, Marcus. Bra jobbat. Över till två andra rackare. Härliga sådana, Daniel och David. Varsågod. Som egentligen bara ska försöka knyta ihop den här säcken som vi kallar för Svenska Kuppen och puffa lite grann för kommande sändningar. På måndag är det ju kupplottning och imorgon klockan 14:16 Helsingborg, Halmstad först och sen Örebro mot Gävle, två stycken gruppfinaler och återigen då lottningen på måndag klockan 12 när vi ska försöka få ihop de här kvartfinallagen. Men vi kan ju säga det, utav de 8 ettorna så är de 4 bäst placerade som börjar på hemmaplan i kvartfinalspelet. Det var väl det hela för idag, va? Det var det hela. Är du nöjd? Ja, jag är väldigt nöjd. Ja, vi konstaterar att Hammarby alltså är vidare till kvartsfinal, slog ut AIK. Tusen tack för att ni tittade. Hej då! Sändningarna från Svenska Cupen sponsras av Houseguard, brandsäkerhetsprodukter för hem och företag. Falk vägassistansförsäkring. Och Woody Bygghandel.